Ja, någonstans där finns det någon flik som heter om oss eller någonting sånt. Då. Mm. Och där kan man hitta kurser och broschyrer och allt möjligt. Fantastiskt. Ja, du får komma in och kommentera det, Malin, men att få in näringsexpertis efter att vi nu har varit verksamma i Sverige i 6 år, går in i 7:e, är inte en dag för tidigt. Nej, vi har ju tittat på det här under en längre tid, men lite som Bertil var inne på, det är svårt att hitta en underleverantör som vi kände var tillräckligt nära oss själva. Och med Bertil och Holistic så har vi hittat det, känns det som. Någon som har ordentligt bra produkter och dessutom har den här svenska anknytningen som vi tycker ger en bra kvalitetsstämpel. Verkligen. Och det har varit ett enormt fint gensvar från våra medlemmar. Det är många som känner igen det. Och för att bara vara tydlig då om att ni som redan är medlemmar hos oss, så är det från och med maj nu som ni kommer börja se Holistics produkter i våra center. Och vi kommer idag prata om vilka typer av näringsämnen som vi kommer fokusera på hos oss och varför. Och det är ju självklart direkt kopplat till den effekten den har på kroppens bentäthet och skelettstyrka. Vi kommer ju gå djupare in på vad benskörhet är, men vad är benskörhet för dig, Bertil? Om vi bara börjar där. Ja, den skulle egentligen du berätta, men jag som har doktorerat på det här. Men väldigt kort så är det så att jag tror det är viktigt att förstå att även skelettet, benmassan, är dynamiskt. Det byggs upp och bryts ner hela tiden. Till skillnad från en bil som börjar rosta, har den börjat rosta kommer den aldrig bli rostfri. Utan den rostar bara mer och mer. Sen kan man lämna in den på verkstaden och så kan de slipa och lacka och sådär. Medan alla strukturer i kroppen, inklusive skelettet, bryts ner och byggs upp hela tiden. Det gör att kroppen är självregenererande. Även skelettet. Och det vet vi ju. Ramlar och bryter benet så kan du läka det. Därför att kroppen helt enkelt är självregenererande. Om det sker en större nedbrytning än uppbyggande av benmassa, då får man ju benskörhet. Och då är frågan om varför får man benskörhet? Och du får jättegärna komplettera med din kunskap. Jag tycker generellt sett att man ska ställa sig frågan varför blir man sjuk och varför blir fler och fler människor sjukare idag än förr i tiden? För det är faktiskt så. Det har att göra med framför allt med vår livsstil. Det är inte i första hand generna. Det är framför allt vår livsstil. Och det är ett par saker som dominerar där. Det är stress, det är kost och det är gifter och motion också naturligtvis. Tittar man speciellt på benskörhet, så som jag ser det så finns det väl ett par anledningar till det. Det ena är, det kan vara så att man har brist på kalcium och det är det de flesta får lära sig. Att man har brist på kalcium och därför så kalciumbrist leder till benskörhet. Men de flesta människor i västvärlden har inte brist på kalcium. Det är inte det som är orsaken. Och det visar sig också i studier de senaste 40 åren att man har givit människor tillskott av kalcium. Och det har faktiskt i stort sett 0 påverkan på skelettuppbyggandet. Då får man fråga sig varför bryter man ner skelettet mer än man bygger upp det då? Ja, det kan bero på hormoner. Det kan bero på försurning och det är kostrelaterat och stressrelaterat. Och det beror på vissa näringsbrister. Och då är frågan om vilka näringsmedel behöver man då för att bygga skelett? Ja, alla vet att man behöver kalcium. Men här är det mer ett distributionsproblem. Kalciumet läcker från skelettet ut till mjukdelarna och till artärväggen bland annat. Det är inte en absolut brist på kalcium, men det är en brist på kalcium i skelettet. Man får inte kalciumet att fästa i skelettet. Och för att bygga skelett så behöver man förutom kalcium så behövs det D-vitamin, det behövs magnesium, lite bor, lite zink och lite andra mineraler. Men framför allt för att få kalciumet att fästa så behövs det också ett vitamin som heter vitamin K2. Det finns vitamin K-beroende proteiner och ett av dem heter osteokalcin som ansvarar för att ta kalcium och sätta in det i benmatrisen. Har man
brist på osteokalcin så funkar inte det. Eller rättare sagt, vitamin K2 aktiverar osteokalcinet. Utan vitamin K2 så kan inte osteokalcinet, det här proteinet, fungera som det ska. Och då hamnar inte kalciumet i skelettet. Så det är orsakerna till att man egentligen tappar skelettmassa trots att man inte har brist på kalcium. Mm. Vi lärde ju känna varann via att du klev in i ett av våra center en vacker dag, Bertil. Och sen har det mynnat ut i det här så småningom och det är väldigt vackert. Vi, för dig som inte redan känner oss väl, jobbar ju med kanske den andra delen av det viktiga här, att belasta skelettet i någon form. Och utan byggstenar som vi ska prata om nu så kommer inte den här belastningen att ge full effekt, eller kanske någon alls. Så att det här är ju en jätteviktig del som vi vill själva utvecklas inom. Våra anställda kommer från onsdag få en utbildning av Holistic i grundläggande näringsterapeutiska frågor kopplat till framförallt de delarna som vi kommer rekommendera från våra center. Och jag tänker att vi ska lyfta dem nu. Det är benstark, en produkt som vi ska prata om. Det är magnesium, det är K2 och det är D-vitamin. Det är de 4 som vi primärt kommer fokusera på. Och ska vi gå rakt på kärnan här, på benstark. Ni har alltså tagit fram ett kosttillskott som riktar sig rakt på skelettet. Och hur har ni tänkt här och hur har ni fått ihop den här produkten? Ja, då har vi tittat på från den kunskap som vi har som finns i forskning och litteraturen. Vad behövs? Ja, det behövs naturligtvis kalcium, men inte bara. Det behövs också magnesium och faktum är att de allra flesta människor har brist på magnesium, men de har inte brist på kalcium generellt sett. Sen så innehåller den också koppar, bor, mangan och zink i rätt proportioner. Och det visar sig att bor i små doser är väldigt värdefullt och viktigt för att bygga benmassa. Och sen naturligtvis vitaminerna D3 som både ökar kalciumupptaget men också behövs i själva processen att föra in kalcium i benmatrisen. Och sen kanske det allra viktigaste, det är vitamin K2 som ju som jag sa behövs för de här proteinerna som fäster kalcium i benmatrisen. Så benstark, är den heltäckande då? De är många undrar. Ja, både och. Sen tycker jag att det är svårt att ha en komboprodukt som har mycket av allting. Vi vet att brister på magnesium är så stora så att jag skulle lägga till, vore det jag skulle jag lägga till extra magnesium. För om jag minns rätt får man i 2 kapslar 180 milligram magnesium. Jag skulle ju satsa på 500 milligram magnesium totalt. Man kan naturligtvis ta mera av de här benstarkkapslarna. Eller så tar man mer magnesium. Och jag skulle också ta mer K2. Så antingen tar man, med rekommendationer i 2 kapslar per dag. Man kanske tar 4-5 kapslar per dag. Eller tar man 2 kapslar av benstark och så kompletterar man med mer K2 magnesium som är de viktigaste. Vi har ju då valt i samråd med Holistic att inte primärt sälja kalcium sådär över disk här. Av den anledningen att det finns risk med det. Du har själv sagt att kalcium är en av de viktigaste mineralerna för att bygga skelett. Så det är inte så att vi inte behöver den. Men vad finns det då? Vad är det som kan hända här nu? Det är jättemånga som ställer frågor kring det här. Vi får ju frågor på kalcium hela tiden. Hur mycket ska jag ta? När ska jag ta det? Ska jag ta det på morgonen och kvällen? Och vad ska jag kombinera det med? Och du har varit inne på det redan. Men vad är viktigt för den som nu tar kalciumtillskott att tänka på? Vad kan vi ge dem här nu? För det första, benstark innehåller också lite kalcium. Jag vill säga det. Jag tycker att man ska egentligen ta kanske blodprov och titta på om man har brist på kalcium. Det gör man oftast inte vid benskör, utan man säger du är benskör, alltså har du brist på kalcium, här får du kalcium. Men 40 års forskning visar att det inte fungerar särskilt bra. De problem som man får när man tar mer kalcium, det kallas för kalciumparadoxen, det vill säga när man ger kalcium till människor med benskörhet så ökar inte benmassan, men man får mer kalciuminlagringar i artärerna, i artärväggen, vilket ökar risken för blodproppar.
och hjärt-kärlproblem. Det kallas för kalciumparadoxen. Båda de problemen beror på brist på vitamin K2. För vitamin K2 aktiverar ett protein som heter MPG som binder kalcium i artärväggen och tar bort det. Så det minskar risken för hjärt-kärlproblem och blodproppar. Och ett annat vitamin K-beroende protein som jag nämnde, osteokalcin, sätter kalcium in i benmatrisen. Så de problem och biverkningar som man får av att man får för mycket kalcium eller för mycket D-vitamin, de beror helt enkelt på brist på vitamin K2. Så om man tar kalcium, då tycker jag att man ska komplettera med vitamin K2. För då kommer man dels att få det här kalciumet att hamna i skelettet och dels kommer man undvika att det hamnar i artärväggen och bidrar till hjärt-kärlproblem. Mm. Jag vet att K2 är en nyhet för många. Vi har ju utbildat våra medlemmar på det i 6 års tid, men många är nya här ikväll, kanske inte ens vet vad K2. Var hittar vi K2 någonstans naturligt i kosten? Ja, vitamin K är ju känt sedan tidigt 1900-tal och det finns 2 varianter, vitamin K1 och K2. Vitamin K1 behövs för att blodet ska koagulera. Vitamin K2 är släkt med vitamin K1. Jag går inte in på biokemin, men den är så att säga en längre molekyl. Och den har andra funktioner och den behövs just för att aktivera sån här vitamin K-beroende proteiner. Och det finns, som jag minns rätt, 15 stycken sådana. Varav en tar bort kalcium ur artärväggen och en annan sätter in kalcium i benmatrisen. Så vad var din fråga nu? Men vad hittar vi K2? Var hittar vi K2? Då är det så att K2 finns inte så mycket i kosten. Det finns lite grann i kött, mjölk, i ägg, kanske framför allt, och det finns i vissa fermenterade produkter. I vissa ostar, till exempel brieost. Så det är säkert många som blir glada. Ja, precis. Men Både det är inga kalcium och i fermenterade produkter framför allt. Men där den finns mest, det är i en japansk rätt som heter natto. Natto, det är sojabönor som är fermenterade. Observera att sojabönor innehåller inte vitamin K2. Utan det är bakterier som fermenterar sojabönorna så att det bildas det som vi kallar för natto. Det är ungefär som surkål. Det är alltså bakterier fermenterar vitkål och så får surkål. Så det är bakterierna som bildar K2. Så det finns inte i soja. Och det var så man upptäckte det, att vissa grupper, särskilt på Okinawa där de åt mycket natto, de hade väldigt lite benskörhet. Det var så man kom på det här då och började studera det. Så att var finns K2? Ja, det finns inte så mycket K2 i maten. Det som finns är vitamin K1 och sen har vi bakterier i tarmen, i tarmfloran, som omvandlar vitamin K1 till vitamin K2. Det är så det ska gå till så att säga. Det förutsätter 2 saker. 1, att du äter mat som innehåller mycket K1. 2, att du har en bra bakterieflora som kan omvandla. Och jag skulle säga att det brister på båda dem för väldigt många. Så var finns vitamin K1 då? Ja, det finns framförallt i gröna växter. Alla gröna bladgrönsaker. Så spenat och broccoli och mangold och allt sånt här. För överallt där det finns klorofyll så finns de här. Så gröna bladgrönsaker innehåller massor med nyttigheter, bland annat vitamin K1. Sen måste du ha en bra tarmflora som omvandlar det där K1 till K2. Det är så det, ska man äta sig till K2, ja, men då är det brieost som man ska äta varje dag. Och natto. Och natto, det är inte jättegott, men ja. Kanske jättedyrt också. Ja, jag vet inte, det är standardmat i Japan, det är inte som havregrynsgröt i Japan, men liksom, ja, det är så det funkar. Ja, jag vet att min fru lyssnar nu, så hon kommer bli glad. Brieosten kommer få vara kvar på fredagen. Precis. Ja, okej. Då har vi får ju snudda lite vid ämnena här eftersom vi har begränsat med tid och sen kommer vi snart dyka ner i öppen frågeställning om en 45 minuter. Då ska ni få komma in mera. Men vi har ju 2 delar kvar. Jag tycker D-vitaminen har vi fått väldigt mycket frågor på. En vanlig fråga är vilken typ av D-vitamin ska jag ta och hur mycket? Ja, när det gäller typ så finns det en typ som alla rekommenderar. Det kallas för vitamin D3.
Och man ska ha klart för sig att om man, alltså vitamin D finns inte heller mycket i kosten. Det finns i mjölk, men du måste dricka 35 liter mjölk för att du ska få adekvata doser. Ja. Och det är ingen som gör. Det finns i fet fisk, men du måste äta, kom inte ihåg, 100 gram varje dag för att täcka det där. Det gör man inte, de flesta. Vi får det framförallt via solen och solljus. Men kom ihåg att för att bilda D-vitamin så måste du exponera hud. Och hur ofta solar vi i Sverige? Det är inte ens säkert du gör det på sommaren. Hela sommaren kan regna bort. Då får du ingen D-vitaminproduktion. När solens UVB-ljus bestrålar huden så omvandlas kolesterol till D-vitamin. Eller egentligen ett förstadium som heter 25-OHD. Så det är kolesterol, och här vill jag betona att det är viktigt. Vi behöver kolesterol. Kolesterol har fått väldigt dåligt rykte, man ska inte ha det, men man behöver kolesterol för många saker. Det är en prekursor till väldigt många hormoner, alla könshormoner, östrogen, progesteron, testosteron och D-vitamin och andra saker. Men det D-vitaminet som solljus bildar är samma som finns i kosttillskott. Det finns kosttillskott som innehåller vitamin D2 också, men det är inte lika bra. Det funkar men inte lika effektivt som vitamin D3. Det här förstadiet 25-OHD måste omvandlas i levern och sen ett steg till i njurarna tills det bildar den aktiva formen av D-vitamin. Och båda de konverteringarna, omvandlingarna, sker av enzymer som är beroende av magnesium. Och det är därför vi betonar magnesium så mycket. Magnesium behövs dels i skelettmatrisen, men det behövs också för att omvandla D-vitamin till den aktiva formen. Så har du brist på magnesium kan du äta hur mycket D-vitamin som helst, du kommer inte aktivera den. Så jag rekommenderar alltså D-vitamin, magnesium, vitamin K2. Det är bra kombo om man vill få det här att funka. Hur mycket? Ja, det finns olika teorier om det, men det jag tycker är mest intressant är att titta på det vi kallar för evolutionsmedicin, där forskare har tittat på befolkningen i Tanzania, Masaier och Hadzabe-folket som går omkring i höftskynke i solen hela dagarna. De har visserligen mörk hy, men där ser man att de har en D-vitaminnivå av sådär storleksordningen 125 nanomol per liter i snitt ungefär. Och då menar man inom evolutionsmedicinen att ja, men det är där vi borde ligga. De labb som tittar på D-vitamin idag, de har ju uppgraderat det. Förut hette det att har man bara 25 nanomol per liter så var det tillräckligt. Sen har man uppgraderat till 50. Nu säger många labb 75. Och vi säger att det bör ligga på 125. Däromkring. Och det är någonstans 100-150 åtminstone. D-vitamin är inte farligt vid större doser heller, först det är väldigt mycket. Och då frågar man sig, hur mycket behöver man? Om du solar en solig sommardag i Sverige eller åker till Kanarieöarna så bildar du 10 000 enheter på 20-30 minuter. Om du vänder dig om och solar baksidan också, då får du 10 000 enheter till på 20-30 minuter. Sen stänger kroppen av efter 10 000 enheter. Så någonstans 10 000 till 20 000 enheter per dag är i alla fall ofarligt. Det vet man. Myndigheterna rekommenderar väldigt försiktigt. Man har sagt 400 mikrogram. Studier visar att man behöver cirka 4 000 till 5 000 enheter som intag per dag året runt. Och solar man på sommarhalvåret, ja men då behöver man ju inte ta det då. Så att det bästa tycker jag är att mäta i blodet. Det kan man göra på vårdcentralen. Det finns också hemtest man kan få. Man kan beställa på nätet och ta en bloddroppe i fingret och droppa på en typ som ett läskpapper och skicka in det, så kan man mäta det. Och det är akkrediterad laboratorium, så det är inget konstigt. Då vet man vad man har. Och ligger man på över 100, ja då skulle jag tar själv då 5 000 enheter per dag åtminstone på vinterhalvåret, men egentligen året runt. Ligger jag sig på 50 skulle jag ta större doser tills jag kommer upp till 125. Just det. Det finns en läkare och psykiatriker som heter Mats Humble. Han har ju sett på sina patienter att de kanske ligger på 70. Sjukvården tycker det är helt okej. Men de blir inte bra förrän de kommer upp i storleksordningen 100 nanomol per liter. Okay.
Och för att kunna ha över 100, då måste du få i dig storleksordningen 4-5 tusen enheter per dag. Vad har du för kommentarer på det, Malin? Ja, nej, men jag håller med. Jag håller med i allting som Bertil säger här. Och den här rekommendationen som Livsmedelsverket har på 400, den bottnar ju i den minsta nivån D-vitamin man måste ta för att inte få engelska sjukan. Så det är ju forskning från 1940-talet eller före kriget eller någonting däromkring. Och det är väl inte bra att ligga på den absolut minsta nivån för att inte få den sämsta sjukdomen någonsin som är ren D-vitaminbrist. Så ja, över 100 är det ju mycket i forskningen som tyder på att man måste ligga över 100. Och det, precis som du säger, på 40-talet då visste man att D-vitamin behövdes för benbildandet och kalciumupptaget och för att förhindra rakitis då, engelska sjukan. Idag vet man att D-vitamin påverkar 2000 gener. Det visste man inte 1970. Nej. Så det som säger, ja, med 400 mikrogram så kanske man undviker rakitis, men man undviker inte alla andra problem som man får av D-vitaminbrist. Där man kanske har bara inte så mycket D-vitaminbrist, bara lite grann D-vitaminbrist. Men en fråga vi får ofta är ju, ska man ta såna här kapslar där D-vitaminet är flytande eller ska man ta tablett? Spelar det någon roll? Ja, D-vitamin är fettlösligt och tas bäst upp i närvaro av fett. Så att om man tar det i kapslar med olja så tas det bättre upp. Vi har både och. Vi har kapslar med bara D-vitamin utan olja och vi har såna här mjuka kapslar, softgel som de kallas, med D-vitamin i olja. Men du måste inte ha olja i kapseln. Om du tar den till mat och maten innehåller fett så får du fett samtidigt. Om du tar en macka med smör på så har du fett där. Så det är valfritt. Själv tar jag vanliga kapslar alltså, som inte innehåller olja. För jag tar den till mat och jag har alltid fett till maten. I alla fall till när jag tar D-vitamin. Så det är en fördel att ha fett till D-vitaminintaget. Men det spelar ingen roll om fettet eller oljan kommer från kapseln själv eller från maten när du tillför det. Just det. En av de vanligaste frågorna som jag fått de här 6 åren är ju också mjölkens vara eller icke vara i kosten. Ja, men det där har man, alltså backar vi ett antal decennier så sa Livsmedelsverket att vi ska dricka 1,5 liter mjölk per dag för det är bra för skelettet och benstommen, sponsrat av Arla. Men forskning visar att ju mer mjölk man dricker ju mer benskörhet får man. Det finns inga länder i världen som har så mycket benskörhet som skandinavier och de dricker mest mjölk i hela världen. Så mjölk innehåller kalcium, ja, men det tas inte upp särskilt bra efter i alla fall man har börjat i skolan ungefär. För du tillbakabildar de enzymer som utnyttjar det. Kan man dricka mjölk? Absolut, men inte för att motverka benskörhet. Det är värdelöst. Ja. Jag som har små barn hemma då, som inte har kommit upp i tonåren och sådär. Kan man tänka något annorlunda där eller ska man vara orolig om en son inte dricker mjölk? Nej, jag skulle inte vara orolig. Jag brukar säga så här, ja men vi behöver ju kalcium till många saker, bland annat till skelettet. Men om du tittar på en häst eller en ko eller en tjur väger 1 ton. Den har garanterat mer muskelmassa och skelett du har och jag har. Var får de sitt kalcium ifrån? De äter gräs. Det finns kalcium i all mat. Äter du kött så finns det kalcium i köttet. Äter du bara grönsaker så finns det i grönsakerna. Om du äter bra kost. Vegetarianer har nackdelen att de kan äta. Man kan äta, jag brukar säga, man kan vara vegetarian på ett bra sätt och på ett dåligt sätt. Jag menar bullar och kakor och Coca-Cola är vegetariskt. Det tillför ingen näring. Men äter du grönsaker så finns det kalcium där. Man måste inte dricka mjölk för att bygga upp skelettet. Tack. När du kom här för någon timme sedan så började du och Malin direkt att bolla olika spännande ämnen och jag fångade upp att du pratade om att egentligen är det ingen speciell diet som är liksom nyckeln här utan du sa det viktigaste är att äta bra mat. Och vad menade du med det? Ja, vi brukar säga att man ska äta riktig mat. Och vad är riktig mat? Riktig mat är mat utan innehållsförteckning. Det innebär att man går till affären, man handlar sina råvaror, man bär hem dem, man tillagar dem. Då är det riktig mat. Så fort det är någon processad mat, halvfabrikat, helfabrikat, då är mycket av näringen har försvunnit.
det blir så i processen. Det är inget man vill, det bara blir så. Och sen har man tillsatser för att man måste ha det. Konserveringsmedel, smakämnen, färgämnen, konsistensmedel och så vidare. Och då, en del av de ämnena är ofarliga, men det finns någon sån här lista som heter E-lista, och 2/3 av ämnena i den här E-listan är toxiner, alltså ämnen som inte är hälsosamma, de är giftiga. Men det är så små doser som man säger att ja, men det här klarar vi av. Problemet är att min kropp gillar inte små doser av gifter därför att det ackumuleras över tid. Studier är gjorda på ett gift i taget, och säger man ja, men kroppen klarar så här 10 milligram per kilo kroppsvikt eller någonting sånt. Men man har aldrig studerat att om man blandar 20 sådana. Och i ett livsmedel så finns det fler tillsatser. Och jag äter 3 gånger om dagen och lite mellanmål. Då får jag ju massor med olika tillsatser. Och den här toxiska cocktailen har man aldrig studerat. Men det visar sig att det ackumuleras över tid. Vissa människor är känsligare än andra beroende på hur bra leverfunktion de har på att detoxa gifter. Så små doser ackumuleras och blir stora doser. Så det är liksom helt enkelt droppen som urholkar stenen. Det bästa är att hålla sig borta från det, tycker jag. Och då rekommenderar vi riktig mat. Icke-processad mat. Och sen är det ett par saker som folk inte tror jag riktigt vet. Alla förstår att socker är dåligt, så det ska man undvika. Men det finns saker som är sämre än socker. Och det är det vi kallar för fröoljor. Det är helt enkelt matoljor som är framställda av frön. Det vill säga solrosolja, majsolja, druvkärneolja, tistelolja, sojaolja. Det finns flera sådana. Rapsolja till exempel. Väldigt vanliga produkter. Väldigt vanliga produkter som alla köper därför att det anses vara hälsosamt och innehåller fleromättade fettsyror. Men de är mycket, mycket sämre än socker, och det finns en sak som är ännu sämre än det. Det är margarin, för det är ännu mer processad olja för att bilda margarin. Så jag och många andra som är insatta i det här rekommenderar smör, kokosolja, olivolja, och sen är det slut. Sen finns det andra bra oljor, till exempel hampaolja, valnötsolja, mandelolja. Men de är ju mycket dyrare, så det kan man ju ha kanske i någon exklusiv dressing. Men det är ingen matolja så här som man använder dagligen. Och vill man ha mer omega-3 som olja, då är det ju linfröolja och sen naturligtvis fiskolja och algolja. Vi har ju algolja då för att den är den absolut renaste. Men rapsolja som är väldigt populärt och det pushas mycket för, den avråder jag starkt ifrån. Intressant. Vi ska få en sista fråga, sen ska du få komma tillbaka om 45 minuter. Om vi alla åt riktig mat, skulle vi behöva holistic då? Ja, det är en bra fråga. Jag tror att om man åt riktig mat så tror jag att vi skulle minimera hälsoproblemen i samhället med någonstans mellan 50 och 80%. Skulle inte behövas. Alltså allt det här som vi kallar för kroniska sjukdomar. Jag menar, det finns alltid akuta sjukdomar. Du kan ju ramla och bryta benet och du kan råka ut för en bilolycka och många saker. Och det finns också medfödda genetiska sjukdomar. Men det finns många sådana. Jag tror det är cirka 200. Men de drabbar inte så många människor. Majoriteten av det problem vi har med kroniska sjukdomar, allt från övervikt, diabetes, hjärt-kärlproblem, cancer, alla reumatiska sjukdomar, de kan vi minimera med någonstans uppåt 50-80%. Bara genom att lägga om kosten. Och då måste man äta riktig mat, och jag vill inte prata illa om Livsmedelsverket, men jag brukar säga om man följer Livsmedelsverkets rekommendationer så kommer man må som de flesta gör. Vill man må bättre än de flesta, då måste man äta annorlunda än Livsmedelsverket rekommenderar. Där sätter vi punkt nu. Matigt är det med Bertil och vi har skrapat på ytan, det vet vi. Så häng kvar nu. Bertil kommer tillbaka, du ska få vila luftrören och dra dig till loungen med Robban i chatten, så är du välkommen tillbaka sen. Jättetack Bertil. Tack ska du ha. Strålande start. Wow. Ja. Man vill ju ha Bertil här varje dag. Ja, men vi kommer ju ha honom mer eller mindre varje dag i samarbetet som vi ingår nu. Bertils kunskap med hans team finns runt oss nu.
och ni förstår vilket värde det har. Nu allihopa så ska vi gå vidare till del 2 där OsteoStrong ska få presenteras med all rätt. Vi är väldigt, väldigt stolta över vår produkt och ni ska förstå då att vi från början är ett globalt koncept. Jag och Malin fann metoden i USA. Japp. Vi tog det till Sverige 2017 och öppnade vårt första center 2018. Det finns en jättebred data på vår metod där över 10 miljoner sessioner är sparade och kan ses på i efterhand. Så erfarenhet har vi och i Sverige så har vi då varit igång som sagt sedan 2018. Vi börjar faktiskt närma oss 2000 medlemmar idag som kommer in varje vecka och får våran hjälp utifrån olika behov. Långt ifrån alla kommer på grund av benskörhet primärt. Vi ska inte bara prata benskörhet närmsta 40 minuter nu. Vi ska prata hälsa, styrka, livskraft och funktion. Och de här medlemmarna är utspridda idag på 6 center. Vi finns på 6 ställen i Sverige. De senaste är Göteborg, Jönköping, Malmö sedan tidigare och Stockholm då där vi har 3 center. Så det här är bara en liten del av vad vi vill skapa, men vi är väldigt stolta över alla de enheterna som finns idag. Och ni som lyssnar in från de centrerna, jättetack för att ni väljer att vara vår medlem. Föreläsa är någonting vi har gjort sedan dag 1. Vi har i snitt en föreläsning i veckan året runt. Så att vi har gjort hundratals sådana här föreläsningar i stora arenor till smala. Och här är faktiskt en av våra större ikväll med över 1000 anmälda deltagare. Och ni får idag möjlighet att ta del av våran expertis som vi har samlat på oss under de här 6 åren. Och det är du Malin som har satt ihop presentationen i grund och botten. Och du ska få komma in alldeles strax och ta oss igenom forskningsläge bland annat. Och om man tittar på vilka vi samarbetar med så har vi just KI där uppe till vänster som i september ska presentera en studie. Ja. Du ska strax få komma in och kommentera lite grann om det. Många av er följare och medlemmar har ju väntat länge precis som oss. Vi har aldrig varit närmare. Vi jobbar med BMC som utför DEXA-röntgen. Det är golden standard för att diagnostisera hur skelettet mår idag inom sjukvård. Det finns även andra metoder som vi kommer att prata om. En studie från Grekland och 1,6-2,6 miljonersklubben är också en samarbetspartner som är värd att nämna. Absolut, de gör ett jättestort jobb när det gäller just kvinnohälsa och även hälsosamt leverne i äldre och upp i åldrarna. Ja, vi är väldigt stolta över en del och hjälpas åt. Ni är en skara nu, som sagt, på över 1000 stycken. Flera av er har läst om oss sedan tidigare. Många har följt oss under de här åren och får kanske idag den här sista informationen ni behöver för att också ta steget att ta vår hjälp. Och några av er hör om oss för första gången. Och det blir våran utmaning här idag, Malin, att möta allas nivå och intresse. Vi ska kort prata om den här studien först, Malin. Den svenska studien som vi har längtat efter och som är avslutad. Vad innebär det till att börja med? Ja, att alla deltagare i studien har gjort sin träning. De har blivit lottade i 2 grupper. Så den ena gruppen har tränat hos OsteoStrong och den andra gruppen har tränat på GH, konventionell träning för osteoporospatienter. Så alla har tränat färdigt 9 månader och nu samlas all data in. Det är en enormt stor studie. Den är unik i sitt slag därför att vi tittar på så många olika parametrar. Inte bara bentätheten som man då gör med DEXA-röntgen utan även muskelstyrka, balans. Vi tittar på markörer i blodet som kan detektera om ny benvävnad bildas eller resorberas. Vi gör djupintervjuer med deltagarna för att se vilka andra effekter deras deltagande har gjort. Om det också har gjort att de känner sig gladare, mer energi. De kanske har fått vänner på köpet. Så allt det här sammanställs nu i en stor analys. Ja, och vart ska den här presenteras? Ja, första delen, det kommer vara en serie publikationer som kommer ut från den här studien. Men första delen presenteras i september i American Society of Bone Mineral Research. Som är en av de största konferenserna inom just forskning och den kliniska verksamheten när det gäller benskörhet och
forskning på benmineral. Det är över 2500 deltagare från 50 länder på den här konferensen. Så jättespännande. Där känner man sig rätt stolt. Ja. Kul. Vi kommer komma tillbaka till forskningsläge och studier. En som redan är också slut och klar före oss i sitt utförande, va? Ja, just det. De gick upp på scenen här förra veckan i London. Ja, på en annan väldigt renommerad konferens som heter World Congress of Osteoporosis. Och där är nog den viktigaste konferensen inom just benskörhet, men då med fokus på det kliniska. Den föregående var ju både kliniker och forskare inom benmineral, men det här är väldigt mycket kliniker och hur man då behandlar benskörhet kliniskt. Fantastiskt. Så OsteoStrong är på de stora scenerna nu, presenteras med evidens och data. Väldigt kul. Och den grekiska studien visar då att jämför man en grupp personer som har tränat hos OsteoStrong med en grupp personer som inte har tränat hos OsteoStrong, så kan man se att de som har tränat och belastat sitt skelett har bättre benmineraldensitet än de som inte har tränat. Och det är också oavsett om man har ätit medicin eller inte. Just det. Så att, det är en vanlig fråga vi får. Går det att kombinera? Hur måste jag välja det ena eller det andra? Och den här studien slår fast då att det ser ut som att det är smart att göra båda. Ja, precis. Och det funkar även utan. Ja. Så det är fantastiska resultat då. Så de här studierna och mycket mer kan man läsa mer av via vår hemsida och kontakta oss såklart. Och frågor och svar via Bertil kommer vi återkomma till längre fram då, som sagt. Det vi vill lägga en extra information om innan vi går vidare nu är för er som är existerande medlemmar, och vi är i april. Det är årets kampanj som går av stapeln, och många är ni som har tagit del av den, men jag och Malin vill kasta upp den här också när vi har er samlade. Vet du inte vad den här kampanjen innebär för dig som medlem, så ska du ta kontakt med ditt hemcenter gärna ikväll. Skicka ett mejl till ditt center och säga att jag är intresserad av den här kampanjen, jag vill ha mer information. Så kommer vi att kontakta dig eller fånga upp dig på ditt nästa besök. Det här är ett framgångsrecept för oss och för er att skapa långvarig relation där ni premieras väldigt väl, och ni gynnar vår verksamhet i de investeringar som vi vill göra. Så det är en win-win. Ja, det är 8 dagar kvar på kampanjen. 8 dagar kvar. Ja. Ja, så att missa inte den nu. Skicka ett mejl till ditt hemcenter redan ikväll, så kommer vi kontakta dig under veckans gång här. Okej, för dig som är alldeles ny eller har följt oss ett tag, så är det så att vi har en påverkan på kroppen. Lite som Bertil pratade om, det är sällan bara en sak som ger resultat, och man får oftast fler effekter, beror på vad man mäter. Och det vi har sett under de här 6 åren är att vi har en rad effekter på kroppen när den utsätts för tung belastning och får den näringen den vill ha. Är det någon av er som lyssnar här ikväll som skulle vilja ha möjligtvis ökad energi eller förbättrad muskelstyrka, minska din värk? Skulle det kunna vara någon som lyssnar här idag? Ja, ni är många som räcker upp handen här. Skulle ni vara intresserade av att minimera ledvärk, muskelvärk, artrosvärk, då har ni också kommit till rätt föreläsning. Där har vi haft enormt fin respons på våra medlemmar, och det är också någonting som mäts i studierna här nu, som vi kunna påvisa ännu tydligare då. Vi har väldigt god effekt på balans. Så om balansen inte är på topp, eller om du är en atlet idag som intresserar dig för din balans, muskelstyrka, spänst, så har du också kommit rätt. Vi har effekt på ditt blodsocker. Muskelstyrka relaterar väldigt väl till regleringen av blodglukos i kroppen. Det ska vi också prata om idag. Så det finns många anledningar att spetsa öronen här ikväll och hänga med. Och i slutändan så är skelettet det fundament som egentligen sätter begränsningarna för hela din rörelseapparat. Det finns ingen av er tusentals som lyssnar här ikväll som har starkare muskler idag än vad ert skelett tål att bära. Vårt nervsystem försöker hela tiden skapa balans i kroppen mellan olika vävnad och styrka. Så att när vi åldras och skelettet försvagas, så kommer det ha en effekt på leder och muskler. Och i andra änden så kan vi alltså öka muskelkraft och spänst och rörlighet om vi också får effekt på skelettet. Fantastiskt. Ja, och det är oavsett ålder. Ja, som gammal. Verkligen oavsett ålder. Och hur jobbar vi då? Jo, som medlem så kommer du in
En del av det vi jobbar med är ju just att påverka bentätheten, så därför mäter vi den hos oss. Och alla som lyssnar här ikväll och tar del av medlemskapserbjudandet som ni kommer få här alldeles strax, kommer få en sån här kostnadsfritt i samband med er start. Ni kommer få en konsultation och en hel lång hälsodeklaration och självklart förtydligat då vad bentäthetsmätningen visar i det här fallet. Man får prova på maskineriet och se att allting fungerar, och vi anpassar ju såklart utifrån förutsättningar. Vi har ju allt från 100-åringarna här till de spänstiga 25-åringarna. Ja. 100-åringarna kan också vara spänstiga på olika nivå. Och sen skräddarsyr vi då ett program för er. Så jobbar vi, och våra medlemmar kommer till oss en gång i veckan, max. Och det ska vi prata om också, varför skelettet inte behöver motioneras dagligen, dygnet runt. Mätmetoden, Malin, ta oss gärna igenom varför vi har en Achilles ultraljudsmätare hos oss och inte en DEXA-röntgen som kanske många känner igen. Ja, just det. Dels är ju att DEXA-röntgen är ju röntgen, precis som det låter på namnet. Och det kräver att man har blyinfattade rum och det är lite svårhanterligt helt enkelt att ha för oss. Så vi har den näst bästa, vilket är en ultraljudsmätare. Där man då också bara använder sig av hälen, vilket gör att man inte behöver klä av sig någonting, utan man tar av sig skor och strumpor och så sänker man ner hälen i en liten låda där man då har ultraljud som mäter igenom hälbenet, och hälbenet är en ganska bra indikator på benskörhet för att det innehåller mycket av den typ av ben som man mäter benskörhet på, och det är samma typ av ben som finns i kotor till exempel eller i höftleden och framförallt i höftkulan. Så därför använder vi den metoden som vi framförallt använder för att mäta ett startvärde och sen mäta igen med regelbundenhet så att man ser hur träningen hos oss har utvecklat kan man säga. Så det är inte för att ställa en diagnos om benskörhet, utan det behöver man göra en röntgen för. Men det man gör hos oss är att man får en indikation på hur skelettet mår. Och hälen och höften är ganska bra sammankopplade. Men däremot kan man ha ett avvikande värde på ryggen. Så därför i en DEXA-mätning så mäter man ländrygg och höft. Vilket är där man oftast har de mest komplicerade brotten. Så därför är det sjukvården använder just det området i kroppen att mäta på. Jättebra, Malin. Och det här värdet kommer ge oss ett T-score som sen kopplas till en frakturrisk. Just det. Och har man då ett friskt och starkt ben, då har man ett T-score som ligger mellan, det kan vara över 0 också, men har man ett T-score på 0 så har man ungefär som en 30-årings ben. Men när man då kommer i ett minusvärde så kommer man ifrån det normala och får ett lite skörare skelett. Och då är första stadiet osteopeni som man har om man har ett T-score som är mellan -1 och -2,5. Och det är det som är gult på den här kurvan. Och har man då ännu skörare skelett, då har man ett T-score som är -2 eller mindre. Och då har man benskörhet och då är man på rött i den här kurvan. Och går vi över på nästa sida så ser man då att är man på rött, då har man då en ökad risk för fraktur som ligger någonstans mellan 4 till 16 gånger högre risk att bryta sig inom en 10-årsperiod. Där vill man inte vara. Nej, utan allt man kan göra för att undvika att komma till den röda delen är ju såklart av värde. Och det är det vi ska prata om. Det är det vi brinner för, att det finns saker att göra. Vi hörde Bertil prata om det. Det finns väldigt mycket vi kan stötta kroppen med. Och i form av belastning, absolut. Vi har ju verkligen ett verktyg att erbjuda här ikväll. Som ni såg där så kommer alla få den här kostnadsfritt som en del av erbjudandet. Och jag kan redan nu säga att 999 kronor kommer erbjudandet vara. Så redan värdet av mätningen är inkluderat i medlemskapserbjudandet. Som sedan inkluderar allt annat som vi också jobbar med. Så det kommer vara fantastiskt för er här, ni som är med här idag. Det här är en bild på Anette som utför just en DEXA-röntgen hos BMC. Kort bara, vad är skillnaderna här? Ja, här ligger man då på en brits och precis som jag sa innan så mäter man ländryggen och höften. Och så får man då ett värde, man brukar få ett värde för höft både vänster och höger och så brukar man få ett sammanslaget värde för
4 stycken kotor. Och då får man då en diagnos om man har benskörhet eller inte. Och det är bara där som våra medlemmar kan få det då. Aldrig hos oss. Och efter 75 besök så rekommenderar vi våra medlemmar att göra det här igen. Det är alltså efter 1,5 år. Hur ser det generellt sett ut inom sjukvården idag? Du hade ett exempel från... Ja, min mamma har nyligen genomgått en bisfosfonatbehandling som säkert flera av er som lyssnar nu har pågående eller har gått igenom, att man får dropp eller infektion under 3 år brukar det vara. Och då gör man då ingen mätning när den här behandlingen är avslutad, så man får inget startvärde på hur bra den här behandlingen har varit, utan sen fick min mamma en ny mättid då, 3 år efter avslutad behandling, och då är det väldigt svårt att se vilken effekt hade själva behandlingen och vad har hänt från den tidpunkt hon har slutat till 3 år senare. Så ja, jag tycker att det är väldigt konstigt sätt av sjukvården att sköta det här, utan det man vill se som patient och det man borde vilja se som läkare är ju effekten av den behandling man har fått. Yes. Så att återmätning i 18 månaders perioder skulle jag säga är optimalt, för då ser man ju den utvecklingen som man har haft under den här perioden. Om man mäter tidigare är det inte säkert att kroppen hinner visa upp liksom den effekt som träningen verkligen har gett eller behandlingen har gett, för att det kräver att osteoblasterna som är de benbildande cellerna får tid att bygga ben för att det ska synas. Så att vi är väldigt stolta och nöjda med det här upplägget där våra medlemmar får det här tillgängligt privat och om man vill. Om inte sjukvården nu levererar den här intervallen som den väldigt sällan gör. Så för oss är det här ett enormt verktyg för att samla in data och kunna visa dig som medlem effekt. Så då börjar du med en sån mätning och sen gör du det kontinuerligt var 18:e månad då. Okej Malin, nu ska vi ta oss igenom det här ABC. Vi ska försöka göra det på en 20 minuter. Okej, Ja. let's go. Let's go. Ja, här ser ni en bild som visar då benmassa över tid. Så att på x-axeln är ålder från 0 år upp till 100 år. Och på y-axeln är då hur mycket ben som man bygger under sin livstid. Det är 2 kurvor här, en röd eller rosa för kvinnor och en blå för män. Och under de första 20-30 åren bygger man upp så mycket ben som man kommer att ha som max i sin kropp. Och det gör man tack vare att man växer och man har en hormonuppsättning i kroppen som gör att kroppen har möjlighet att bygga väldigt mycket benmassa. Sen när man kommer upp i 30-årsåldern så har man då nått sin maximala benmassa och sen ska man förvalta det här. Så från 30 år och bort till 100 så ser alla att det är sluttande kurvor. Och så ser det ut. Det är helt normalt att med åldern så tappar man benmassa. Och för kvinnor så har vi en litet gupp där på kurvan i 50-60 års åldern. Och det beror på att man har en förändring i hormonuppsättningen. Vi kvinnor går in i klimakteriet så man har en minskad produktion av östrogen som då delvis styr benätarceller och benbyggarceller som gör att benätarna äter mer än vad benbyggarna bygger och då får man en förlust i benmassan. Just. Och det jag vill trycka på i den här sliden är återigen att din muskelstyrka kommer att hela tiden vara anpassad till skelettets kvalitet. Så för dig som lyssnar på det här och tycker att muskelstyrka, kraft och vitalitet är viktigt så är det här precis vad du behöver jobba med för att kunna bibehålla och bygga starka muskler på kroppen hela livet. Just det. Och det är ju många kvinnor som vittnar om att man känner sig som att man blir svagare när man kommer in i klimakteriet. Och det har med det här att göra. Kan man bibehålla en stark benstomme så kan man också bibehålla starka muskler. Yes. Och här har vi 2 bilder då Malin på hur skelett kan förändras. Det är samma person här som är 30 och sen blir 50. Vad har hänt här i kroppen? Det här är ju, det skulle kunna vara en kota i genomskärning eller ett hälben i genomskärning. Så då har man ett sånt här spongiöst ben heter det. Och det gula här är liksom benmassan och det svarta är hål.
Så vid 30 år, som ni såg på bilden innan, så har man så mycket benmassa som man någonsin kommer ha under sin livstid. Och sen så försvinner benmassan med tiden. Så när man är i 50-årsåldern, då har man då mycket mindre benmassa än vid 30-årsåldern. Och det är inte bara att man har mindre mineral, utan benet är också skörare för att man har tappat i elasticitet. För det här gula är inte bara kalcium och hårt, utan det gula är också elastiskt. Så att vi brukar prata om en gren som är frisk. 30-åringens liknar en frisk trädgren med samma areaomkrets. Men 20 år senare så har den grenen en helt annan bäring och tål inte att böjas längre. Och så kan man likna skelettet när det åldras lite grann. Varför blir vi bensköra då, Malin? Ja, jag var inne på det tidigare. Man får en obalans mellan benätande celler och benbyggande celler. Och det är framförallt då när man kommer i klimakteriet. Men även män har ju ett försenat klimakterie, eller man ska säga. Männen tappar ju testosteronproduktion med åldern. Och kommer också in i en fas i livet där man inte riktigt är lika stark och vital som tidigare. Just det. Och sen har det ålder, det är en stark faktor och det hör väl till viss del ihop med livsstil, för när man blir äldre så blir man mer stillasittande. Så det är så som livet är helt enkelt. Sen finns det en ärftlighetsfaktor som är ganska stark, där man då man kan se i sin familj till exempel, om man kan titta på fotoalbum, om man ser att mormor eller farmor blev väldigt krokig när hon blev gammal, så hade hon antagligen benskörhet och fick då kotkompressioner som gör att man tappar i höjd. Och det kan man också veta med sig för ni som sitter och lyssnar här, om man tappar mer än 2-3 centimeter, då ska man nog kolla upp i alla fall. Om man inte vet med sig att man är benskör, så tycker jag absolut att man ska kontakta sin vårdcentral eller sin husläkare och säga hej, jag har blivit 3 centimeter kortare. Skulle jag kunna få göra en DEXA-mätning bara för att säkerställa att det inte är benskör? Så fram med måttstockarna där hemma. Precis. Kolla. Stillasittande livsstil har vi nämnt. Det är ju så att när man jobbar med sitt skelett, det är då som det bildas. Och Bertil var inne på det tidigt idag, att benet måste hela tiden ombildas för att hålla sig friskt och starkt. Så ju mer man jobbar med sitt skelett, desto friskare och starkare kommer det att vara. Och sen är det alltid dåligt att dricka för mycket alkohol och röka. Och sen finns det vissa tillstånd som gör att man behöver ta till exempel kortison, som då bryter ner skelettet, där man behöver vara medveten om det. Så om ni som lyssnar nu, om det är några av er som har en inflammatorisk sjukdom och behöver ta kortison i tablettform minst 3 månader, då ska ni be om att få en utredning för benskörhet också parallellt, för att det kan vara så att ni behöver stå på en antiosteoporosmedicin parallellt med kortisonintaget för att minska risken för benskörhet. Jag får ofta mycket frågor, annan medicinering. Kortison är ju allmänt känt. Ja. Kan man säga någonting om generellt andra mediciner eller? Ja, sköldkörtelproblem är ju väldigt stort också uppe i åldrarna, och det är just när man ställer in sitt Levaxin. Levaxinet gör ju att man producerar mer sköldkörtelhormon, och har man en överproduktion av sköldkörtelhormon, då kan man få en nedbrytning av skelettet. Så under den tiden man ställer in sitt Levaxin, om man får för hög dos, så kan det faktiskt bidra till att man urlakar skelettet då. Men när man väl har ställt in sin Levaxindos, då är man ändå på en bra nivå som man ska vara på. Tack Malin. Vad kan man göra? Får jag köra lite? Jag tänkte du kan ta den här. Tack, du är med mig. Men vad vi kan göra, det är det vi erbjuder egentligen. Vi erbjuder en icke-medicinsk metod i det här fallet, som då kan stimulera till ökad osteoblastaktivitet och bland annat. Så hög belastning är vad vi erbjuder i en säker och mätbar metod, som då i forskning nu har applicerats på kvinnor efter menopaus, som är kanske i störst behov, och som också har kroppar som har börjat bli svaga. Och där har vi nu kunnat visa effekt, och då vet vi att alla grupper
ska kunna ta till sig det här. Vi ska prata strax om vad hög belastning innebär. Näringsrik kost, ja, det är ju ett av huvudnumren här ikväll. Det har vi pratat mycket om, det har ni förstått nu att vi behöver ha. Ni behöver ha ett aktivt liv. Kalcium, magnesium, K2 och D-vitamin. Det var ju skönt att vi hade de 4 på sliden då. Nu när Bertil har tryckt på dem väldigt hårt. Och solljuset har vi också med där inom parentes som den absolut bästa källan till D-vitamin. Och ni som var med från start fick ju höra också vilken skillnad det är att leva i ett solljust och solrikt land och klimat kontra det vi gör här i Norden. Och sen finns det ju mediciner som du har pratat om. Som kan och som forskning visar har effekt. Men det de gör primärt är ju att de bromsar nedbrytningen. De här bisfosfonaterna pratar vi om nu. Ja. Är det så, Malin? Ja, de absolut vanligaste medicinerna är bisfosfonater, finns i olika former. Och en del antikroppar kan man få också. Men de bromsar ju nedbrytning, precis som du säger. De hindrar osteoklasterna från att bryta ner ben. Så att osteoblasterna får mer tid på sig. Men det här är ju en process som måste pågå hela tiden. För benet måste ombildas hela tiden. Så de här osteoblasterna kan man inte ta bort. För då blir benet gammalt. Osteoklaster som äter ben. Man kan inte ta bort dem för då kommer benet att bli gammalt. Utan de måste få ta bort gammalt ben så att nytt ben kan bildas hela tiden. Yes. Och så därför brukar man säga att 3 till 5 år kan man stå på en sån medicin. Sen behöver man ha en paus. Yes. Så att man får den här. Sen finns det hormonmedicin som man kan få i 18 månader som man då tar dagliga sprutor. Och då påverkar man ett hormon som påverkar osteoblasterna som bygger mer. Men som sagt, väldigt begränsat, 18 månader och då kan man få bra effekt. Avslutningsvis så vill jag ta astronauterna som ett exempel här för att bara belysa vikten av belastning och hur responsivt vårt nervsystem är. När vi skickar upp friska, starka män och kvinnor i rymden för att arbeta så har man då sett i studier när vi tar ner dem på jorden igen att de har tappat muskelmassa, muskelstyrka, förlorat balans, försämrad hållning, cirkulation och bentätheten har gått ner med 3% i månaden. Och de här atleterna som man ändå får säga att de är vältränade män och kvinnor i sina bästa år får också kost och näringsrik kost med sig upp i raketen. Det är inte bara Coca-Cola och margarin. Nej. Utan de får högsta nivå av näringstillskott. Det kanske är holistisk grejer de har med sig, jag vet inte. Men om inte belastningen finns där så kommer inte kroppen att liksom aktivera dem i skelettet utan använda dem någon annanstans eller bara göra sig av med dem. Så att utan belastning så kommer inte näringen att ta oss hela vägen. Så ni märker att de vilar på varandra här. Belastning och näring klarar sig inte utan varandra om vi ska bygga ett friskt och starkt skelett. Och forskning har ju tittat på det här länge. Vi ska inte gå för djupt idag. Men man ser då över 12 månaders tid att de som förlorar mest bentäthet i studier, det är de som är fysiskt inaktiva och som har näringsbrist. Och bor i klimat där man också har brist på solljus och D-vitamin och liknande. Då tappar man upp mot 2-2,5% av sin bentäthet per år. Och då är det när man kanske är i en fas i livet som inte är påverkad av hormonell omställning. För där ser vi att kvinnor kan tappa 7-8% per år i värsta fall. Så det här är för dig som kanske känner sig träffad nu att är fysiskt inaktiv idag och kanske inte sköter kosten. Då kan du vara i den gruppen som tappar bentäthet med 2, kanske 3% om året. Sen kan man titta på forskning när det kommer till promenader. Man kan titta på vibrationsplattor. Och man kan titta på de som lever närmare ekvatorn och har solljus runt omkring sig. De bromsar nedbrytningen lite grann. Men de har fortsatt en nedåtgående trend. Så oavsett hur långt du går. Eller hur länge du står på en vibrationsplatta. Eller hur mycket du solar. Så kommer det inte helt och hållet bromsa nedbrytningen av bentäthet. Så länge du inte också är fysiskt aktiv på hög nivå. Och vad betyder det då? Det borde vara er nästa fråga. Jo, i forskning så visar det att det är viktbärande träning. När du börjar applicera mer vikt på kroppen än vad den är van att bära på så att säga. Så att du överbelastar skelettets bäring. Musklerna får ta i med full kraft. Den typen av träning och aktiviteter ger i alla studier effekt på bentäthet.
flika in det, att det behöver inte vara någon långvarig tid som man belastar sig, utan det är väl väldigt kort belastning har också effekt. Som hopp till Ja. exempel är Ja. ett vanligt begrepp eller ett metod för att påvisa. Och hopp och landning, det är ju bara en fraktion av en sekund i tid. Och vi ska komma in på tiden lite grann, för om man spolar fram här och tittar i slutet av den här kolumnen så ser man att OsteoStrongs belastningsmetod har en ökad effekt på bentäthet jämfört med traditionell träning eller traditionell motion. Och det är det vi ska komma in på nu, att det är hur tungt det faktiskt blir som kommer ha en effekt och vara väldigt avgörande. Och det var det som du och jag blev väldigt exalterade över 2017 när vi fann det här konceptet. Du visste ju framförallt behovet i Sverige, det har jag lärt mig idag. Som Bertil sa, vi är benskörast i världen här i Sverige. Det är inte alla som känner till, men av alla världens länder ligger vi etta idag när det gäller att utveckla benskörhet och bryta oss. Så att ett sånt här system behövs. Och det är det vi jobbar med dagligen, och det är därför vi sitter här engagerade efter 7 år. Att ha ett system med osteogen belastning, eller på engelska osteogenic loading. Det är den patenterade metoden som vi jobbar med. Så även om maskinerna på bilden här ser ut som de ni har på gymmet eller hos Friskis och Svettis, så beter de sig annorlunda. De positionerar din kropp i din starkaste möjliga position biomekaniskt. Du har ingen impact. Det är ingen kraft som kommer med fart eller i vinklar där kroppen inte kan ta emot den naturligt då. Så du får fördelarna av till exempel hopp och landning eller tunga lyft. Men du behöver inte hoppa och du behöver inte göra tunga dynamiska lyft. I vår metod så blir du heller inte svettig och det ska vara smärtfritt. Det betyder att vi jobbar med dig utifrån dina förutsättningar och utmanar dig där du är för dagen med hjälp av maskiner som mäter kraft på kilonivå. Och sen har du alltid en instruktör som står bredvid dig och handleder. Och det är så vi har gjort i båda de här studierna med Karolinska och i Aten. Och en gång i veckan så har de här patienterna gått igenom vårt system då. Och det har att göra med skelettets remoduleringsfas, återhämtningstid, eller hur Malin? Ja, just det. Man kan inte utsätta skelettet för den här belastningen oftare än var 5:e dag. Är det som är rekommenderat. Ja, så att en gång i veckan är det optimala för att få ut maximalt av det man gör här och sen ge kroppen den tid den behöver för att bygga sig starkare. Och det vi ser på en bild längst ner till höger där, det är hur en kvinna tar spjärn mot 2 fasta motstånd och på skärmarna där kommer upp över 4 gånger sin egen kroppsvikt i kraft. Och det är det här ni kommer få chansen att prova på när ni tar del av vårt medlemskapserbjudande här snart på en första månad. I tillägg till det så jobbar vi med vibrationsterapi. Vi har valt Powerplate, de är ledande. De har mest forskning och de jobbar också med astronauter. I rymden kan man idag spänna fast sig på en sån här vibrationsplatta för att stimulera balanssinnet, stimulera lymfan, stimulera cirkulatoriska effekter, massera fascian så att vi inte blir stela och orörliga. Och det är precis vad ni får även här på jorden när ni jobbar på de här. Så att ökad rörlighet, förbättrad balans, muskelstyrka och cirkulatorisk effekt är det vi fokuserar på här i en individualiserad form. Så de är vi också väldigt stolta över. Och det här är grunden i vårt koncept. Hög belastning och vibrationsterapi. Fantastisk kombination och väldigt tidseffektivt. Det är flera elitklubbar också som använder sig av just vibrationsplattor. Ja, sportsvärlden använder det dels för att aktivera kroppen innan träning för att minimera muskelskador och kunna gå in i högintensiv träning mycket fortare och reducera tiden för uppvärmning. Och återhämtning används väldigt mycket i att återhämta senor, leder, muskler. Så när du kommer in till oss som medlem så kommer du att ha en positiv effekt på din bentäthet över tid, som Malin har gått igenom. Du kommer att stimulera balanssinnet och de här maskinerna slår på alla dina balanssensorer som du har i hela kroppen. Om du släcker här inne nu Malin och det skulle bli kolsvart så skulle du fortfarande kunna gå runt i rummet utan att ramla omkull. Du har alltså sensorer i kroppen som vet vad som är upp och ner och fram och bak. Och de sensorerna måste aktiveras, användas. När vi blir äldre, vi blir sjuka, blir fysiskt inaktiva så tappar de här effekt och signal upp till hjärnan. Och då kan man stimulera dem med de här maskinerna och väldigt, väldigt, väldigt fort
se effekt på reaktionsförmåga och balans. Så det här är någonting som ni kommer få gå igenom med oss när ni börjar i olika tester och vi följer upp detta. Muskelstyrka, det här är jättehäftigt och så viktigt. Att ha en muskulatur som är stark visar många forskningsstudier är en av de bästa investeringarna för din hälsa. Att ha skydd mot svår sjukdom, hjärt och kärl och så vidare. Det finns jättemycket korrelerat till muskelstyrka, gripstyrka till exempel. Det har gjorts många studier på. Och gissa vad? Vi mäter gripstyrka på er när ni börjar. Och placerar in er i en kolumn för vad som är bra, mindre bra eller jättebra. Och så får ni jobba vidare därifrån med oss. Och ni kommer att öka er muskelstyrka oavsett vilken status ni har idag. Om ni kommer in regelbundet till oss. Och det här mäts av varje maskin. Och det är 4 maskiner då, för att vara tydlig, som belastar hela kroppen. Från nacken ner till fotsulorna. Så ni kommer belasta ryggrad, bröstkorg, armar, höfter och ben. Och vi kommer kunna mäta muskelstyrkan rakt igenom hela kroppen varje vecka. Och utmana den då. Är det någon av er som känner att de senaste 4 åren har gett er starkare och starkare och starkare muskulatur? Eller är det kanske tvärtom? Att kroppen upplevt svagare? Det är en öppen fråga. För er som har upplevt att ni känt er starkare så kan jag garantera att ni har gjort någonting för att kroppen ska ge det resultatet. Och här har vi en sån metod. Det finns såklart flera, men OsteoStrong är extremt tidseffektivt och säkert. Så våra medlemmar bryter loss från den här normala livscykeln. Bertil sa det bra också, att om jag vill må som alla andra, ja, men då ska jag följa allmänna rekommendationer. Vill jag vara starkare än någon annan, friskare, kanske leva längre än genomsnittet, ja, då behöver jag förmodligen göra någonting annat än vad genomsnittet gör idag. Så att här hos OsteoStrong har våra medlemmar ambitioner ovanför det normala, skulle jag säga. Att man vill göra någonting. Och det är fantastiskt att arbeta i en sån miljö. För det är liksom genomsyrar kulturen lite grann. Positivitet och framåtriktad energi. Som vi hjälper till att förvalta då en gång i veckan. Och våra medlemmar kommer in med olika behov, med olika fysisk status. Och det är alla kön, män och kvinnor. Vi har atleterna. Vi har i det här fallet brottare, boxare, höjdhoppare. Vi har Aron Andersson som är en fantastisk inspiration för många. Sitter i rullstol sedan 11 år gammal då han fick genomgå en canceroperation. Och han lever sitt liv idag med större kraft och fart än de allra flesta. Men han har en utmaning i sin vardag och det är att belasta sin underkropp tungt. Eftersom han inte som många av oss som lyssnar på det här kan springa, hoppa, gå, bära naturligt, så tar han våran hjälp. Det har han gjort sedan 2018 och i de här maskinerna så kan du, så länge du har muskelkraft och förmåga att ta spjärn eller dra, använda kroppen till ditt yttersta. Och det här är häftigt och det är det våra medlemmar gör. Här har vi en annan inspirerande medlem i form av Gudrun 94. Hon har gått hos oss sedan hon var 91 år gammal och är idag fysiskt starkare än hon har varit de senaste 20 åren. Hon har alltså ökat sin bentäthet, fått bättre balans och hon själv upplever att hon är mycket piggare i huvudet. Ja, det är fantastiskt. Så att hennes livskvalitet går upp i takt med att hon åldras för att hon gör någonting annorlunda och hon tar i. Ni ser här till höger att man tar i hos oss, men man gör det utifrån sina förutsättningar och hon kan i den där benpressen hon också pressa på en bra dag över 4 gånger sin kroppsvikt. Vilket rimmar då med ett hopp från en höjd från ungefär 40-50 centimeter ner på golvet. Och det är ingenting som Gudrun ska göra. Ingenting vi rekommenderar. Men statiskt i den här formen kan man lära kroppen att utföra det. Och det är fantastiskt vilken effekt det får. Till exempel Agneta här illustrerar det. Där hon efter ungefär 18 månader kunde uppvisa värden som gått från rött till gult. Och som Malin informerat om så är det från osteoporos till osteopeni. Hon är kvar som medlem hos oss idag. Det är en av våra absoluta favoriter. Hon har varit med. Alla är våra favoriter. Ja. Hon har varit med länge. Hon har varit med länge. Och hon har fortsatt öka sin bentäthet år ut och år in via våra mätningar då. Och ni ska också veta att hon har bytt ut båda knälederna under de här åren. Så att, ja, det är också viktigt att poängtera att även om man har knä- eller höftprotes så är inte det
ett hinder. Nej. Utan det går jättebra att komma hit. Och ni ser också variationen på åldrar. Vi har visat upp tonåringar, vi har visat upp medelålders och här har vi tittat på 90-åringar. Den här kvinnan lyfte jag fram för de skadorna hon hade på ryggen när hon kom till oss. Med, jag tror det är 4 eller 5 kotkompressioner då och tappat 10 centimeter i längd drygt. Extremt mycket smärta och rädsla som gjorde att hon var väldigt skeptisk till att börja träna med mig och Malin inledningsvis då. Men valde ändå att prova. Hon kände väl ändå att det kanske inte fanns så mycket att välja på. Nej. Och sakta börjar kroppen ta till sig detta. Mindre värk och gladare. Camillas största behållning är hennes förbättrade balans. Och kopplat till det så har skelettet markant ökat i bentäthet under första året då. Yngre medlem drabbades av benskörhet tidigt klimakterie och kan snabbt se effekt. Här är en medlem som avskyr att träna. Kanske någon som känner igen sig. Har aldrig känt sig hemma på ett gym eller där det stånkas och stönas och är köigt. Osteostrong är en annan upplevelse, helt klart. Där du kommer in på en bokad tid och har en instruktör som vet vad du heter och som guidar dig runt varje vecka på säkrast möjliga vis. Mm. Du dricker kaffe och umgås med övriga om man vill. Så att de här 6-7 åren har gett oss medlem på medlem som precis som i den grekiska studien uppvisar ökad bentäthet över tid. Och majoriteten av de vi visar här har gjort det utan medicinering. De har antingen redan medicinerat klart och får inte ta något mer och måste hitta något annat sätt. Vissa har avbrutit medicineringar som inte har fungerat väl ut och andra har valt att gå helt utan. Så här har vi Irmeli som har ökat sina värden i ländryggen och har fått oförändrade värden i ryggen. Fantastiskt resultat bara av att inte tappa bentäthet över år, eller hur? Ja, bibehållen bentäthet är ju ett jättebra resultat. Det vill vi verkligen säga till dig som redan är medlem eller på väg in nu att den förväntningen ska du kunna ha, men också den ska också vara väldigt, man ska vara glad om man får den typen av effekt så att säga. Så det vi kommer fram till nu då, innan vi släpper in Bertil igen och vi dyker djupare in i de här frågorna, både osteostrong och näring, för ni märker att det hänger ihop, så får ni nu ett erbjudande av oss som vi inte tror att ni kan tacka nej till. Vi får väl se om det är någon som lyckas. För intresserade bör ni vara om ni är med så här långt in i presentationen. Och det ni får nu är tillgång till allt vi jobbar med. Och det är en första månad till att börja med som ni ska ta beslut på. Så det är inget livsavgörande beslut. Utan det handlar om att komma in till oss och få ta del av allt det här som vi har pratat om. Den första delen såg vi här. Ni kommer få jobba i våra spektrummaskiner. Det är alltså de 4 som högbelastar kroppen varje vecka från topp till tå. Ni kommer att introduceras för vibrationsterapin för er som då vill och kan. Vi har exempel där medlemmar också avstår den och har andra möjligheter. Så vi har lösningar för det också. Ni kommer få uppleva någonting som heter mikrovaskulär terapi. Det är magnetiskt fält som vidgar våra tunnaste kapillärer, syresätter våra celler och stöder nybildning av celler i kroppen. Så egentligen all hälsa finns ju i våra celler. Och det här optimerar då utbytet av näring som vi har pratat mycket om idag. Måste också komma ut i cellerna och då måste vår blodcirkulation fungera. Läkande, återhämtande, smärtlindrande. Ni kommer få ta del av våra oerhört populära compression boots under hela det här medlemskapet som ni köper. Där 15 minuter är någonting som man då spenderar i de här byxorna. Används mycket inom sjukvård redan för att reducera svullnad, stimulera lymfan på en passiv patient kanske. Men idag har sportvärlden är kul för de är nyfikna. De letar alltid efter 2-3% här och där. Tagit in nu och märkt att deras atleter återhämtar sig mycket snabbare efter tävling och träning och kan på så vis prestera igen och öka sin kapacitet då. Så det finns många användningsområden. Det som är viktigt att trycka på, Malin, det är att alla är certifierade som tar hand om dig. Det är du och jag ytterst som ansvarar för deras kompetens och certifiering i Sverige. Och vi är väldigt stolta över de här som ni ser på bilden. Och de kommer att möta dig varje vecka. Vecka ut och vecka in, månad ut, år ut. Ni gör alltså aldrig någonting på egen hand i våra center. Ni finns alltid handledda av oss. Och det är en del av säkerheten och också möjligheten att faktiskt optimera ett resultat. Så vad hamnar vi då? Jo, vi hamnar i ett erbjudande idag
för er som lyssnar här live. Så grattis till dig som sitter här nu och får det här erbjudandet. 999 kronor är vårt erbjudande. Totalt kostnad för allt detta. Du får en full månads medlemskap hos oss, vilket innebär 4 besök. Bara det för 999 har ni redan. På det så får ni en mikrovaskulär terapi varje vecka under den månaden. Ni får uppleva våra compression boots fullt ut en hel månad i de här 999. Ni har något som heter flex. Det betyder att ni kan pausa, frysa det här medlemskapet under medlemskapets gång, vilket gör att ni kan vara på semester eller liknande och ändå nyttja det fullt ut. Men det är inte stopp där. Ni betalar ingen startavgift och tack vare att Bertil är med här idag så kommer alla som tar del av det här erbjudandet idag få en månadsförbrukning av Benstark. Vi kommer att köpa in det och ge det till dig som en del av det här erbjudandet också. Men det tar inte stopp där. Ni kommer också få en bentäthetsmätning med Achilles som Malin har pratat om idag, där ni får en screening av er bentäthet och en konsultation på det. Bara där har ni värdet på 1000 kronor som också ingår i de här 999. Fantastiskt viktigt. På det så har ni ingen bindningstid. Ni har en full timmes introduktion med oss som då kommer innehålla bentäthetsmätningen, balanstest, styrketester som vi pratade om, se hur ni ligger till. Och ni har öppet startdatum. Inom 3 månader önskar vi att ni startar igång den här första månaden. Och sen har ni som sagt möjlighet att pausa och frysa om det skulle komma en sommar i vägen eller liknande. Och så kan man starta igång igen till hösten. Så att det här är någonting ni verkligen ska ta del av, boka in en tid så fort som möjligt och komma igång. Skulle ni av någon anledning inte bli nöjda efter den här första timmen när ni kommer in till oss så har ni 100% nöjdgaranti. Det innebär att den som inte är nöjd och inte känner att den har ett värde av det vi gör kommer få pengarna tillbaka. Det händer väldigt sällan, men det är jätteskönt att ha den där för att alla ska känna sig nöjda. Då vet vi att vi har 100% nöjda medlemmar. Ja. Det är ingen som behöver fortsätta annars. Och sista delen, vad som man behöver förstå, är att när man då tar del av det här erbjudandet på 999 så sparar ni över 2000 kronor här ikväll med värdet av Benstark, en månads medlemskap, bentäthetsmätning, fysiska tester och compression boots, mikrovaskulär terapi. Så vi har verkligen tagit i från tårna här, som ni förstår. Och vi vill att ni ska komma in, bli en del av våra medlemmar. Det här är en månad vi pratar om till att börja med. Sen är vi övertygade om att majoriteten kommer då vilja förlänga och fortsätta. Och då fortsätter ni att betala 999 i månaden. I den utsträckningen att ni väljer att vara medlem månadsvis med 60 dagars uppsägningstid. Men första månaden har ingen uppsägningstid, 100% nöjdgaranti. Efter den månaden kliver ni in i ett medlemskap med 60 dagars uppsägningstid. Så det är inga livsavgörande beslut åt det hållet, men det kan vara livsavgörande effekter som vi kan ge er. Absolut. Och vi har ju 6 center. Så nu ska du ju knappa in via din Swish det Swish-numret här som då ligger dig närmst geografiskt. Sen har du möjlighet att besöka de andra centerna också, för du är som sagt flexmedlem. Så du har inte bara möjlighet att pausa ditt medlemskap när du önskar. Du har också tillgång till alla våra center i Sverige. Så är du en person som rör dig lite grann, kanske inom Stockholm där vi har fler center, eller att du rör dig mellan Göteborg och Malmö eller Jönköping, så kommer du kunna besöka flera av våra center under den här perioden. Men du väljer det numret nu där du vill göra din första timme och där du kommer spendera mest av din tid. Det som händer nu när ni swishar in, och det är flera som redan har gjort nu, välkomna ni som var snabba på bollen. Ni kommer få en kontakt av oss under den här veckan med en möjlighet då att boka in er första tid. Några av er kommer vilja starta på en gång. Och vi ska göra vad vi kan för att vi har mycket tid lediga i våra center och skapat. För vi vet att många kommer ta del av det här från nästa vecka och framåt. Vissa av er kommer känna att det här passar bättre att starta i maj, juni, juli, augusti, september. Och då får man ha en dialog med oss kring det, vad det beror på. Och det är helt okej. Så det blir en bra spridning på er. Så det enda ni behöver tänka på idag är att inte missa och swisha nu så ni inte får ta del av det här. Och sen kommer vi kontakta er. Vad har jag missat nu, Malin?
Eller vad ska vi stryka under innan vi tar in Bertil? Du kan få komma här Bertil om du vill. Du har suttit och laddat ett tag. Absolut. Bertil, du är fri att ta lite paus här. Men vi hänger kvar. Du bara svänger förbi här. Inga problem. Medan Bertil gör sig redo så tycker jag att vi tar in lite frågor på det här. Jag vet att det finns. Ja, jag tänkte förtydliga just det här med om man vet med sig att man kanske har ont i ett knä eller en handled eller någonting sånt. Så går det ju att prova då den här första gången man är inne. Man får ju en hälsodeklaration och en genomgång av den i den här första timmen. Men också möjlighet att testa och prova på våra maskiner. Och känner man då att nej, det håller inte för mitt knä eller min handled mår inget bra av det här. Då är det bara att säga att det funkar inte för mig och då får man tillbaka sin peng. Så det kan ju vara flera som sitter och lyssnar som har smärtproblematik och är lite osäkra på det här. Nej, men så är det. Vi har jobbat med den här typen av erbjudanden kopplat till event under alla de här åren. Vi är väldigt trygga med att det här är ett fungerande sätt att inleda en relation och det kan aldrig bli fel med den här 100% nöjdgarantin. Så se det här, alla som är minsta nyfikna, ta del av erbjudandet. Och innan jag berättar lite mer detalj vart de här centrarna befinner sig så har vi också beslutat här ikväll att ni får köpa det här erbjudandet till 2 personer till. 2 personer till som får ta del av det här. Tack vare att du är med. För jag vet att det alltid sitter några som önskar att men min bror eller min far eller syster eller mor eller vän eller ovän borde ha fått den här möjligheten. Då kan ni ge dem den genom att swisha åt dem. Och när vi sen ringer upp er eller kontaktar er för tidsbokning så kan ni ange vem den personen är. Och så kontaktar vi dem också. Och de har ju också öppet köp och 100% nöjdgaranti precis som ni. Vart finns de här centren? Det är flera som har frågat det nu i chatten. Sickla, det ligger i Stockholm, söder om stan vid Sickla köpkvarter. Solna, det är det vi sitter i nu. Vårt vackra center här på Dalvägen ligger precis utanför Mall of Scandinavia. Odenplancentret ligger faktiskt 7-8 minuters promenad norrut från Odenplan ut på Ynglingagatan. Så vissa skulle hävda att det ska stå Norrtull där. Ja. Men Odenplan står det idag. Malmö, det ligger nere vid Västra hamnen. Jättevackert. Jag var där förra veckan. Där i våren kan jag säga. Körsbärsträden blommar. Och det här, de sitter med utsikt. Medlemmarna sitter med utsikt mot Danmark. Ut över vattnet. Nere vid Västra hamnen. Göteborg, där har vi öppnat söder om Göteborg. I Lindome. Fantastiskt team med Sofie i spetsen. Som driver också träningsverksamhet, crossfit-verksamhet. Och som har tagit in OsteoStrong som ett koncept. Och det är ju fantastisk kunskap som finns där. Och de har fått en flygande start. Det är jättemånga från Göteborg med omnejd som är anmälda här ikväll. Jättekul. Missa inte möjligheten att ta del av erbjudandet. Och Jönköping. Jag tror om man skulle ta en nål och försöka sätta den så centralt man kan i Jönköping så skulle man hamna rakt på ytterdörren där vi finns idag. Vi ligger mitt vid stora busstorget, precis ovanför centralstation i Jönköping. Vägg i vägg med SF-biografen. Så att där ligger vi så mitt i stan man du kan göra. Där finns vi. Så Robban som sitter på chatten och har tagit hand om er den här kvällen. Han är värd en liten applåd, bara den insatsen. Det har varit full fart där. Jag vet att vi har haft en del tekniska utmaningar. Vi har blivit enormt bokade idag. Så att flera av er har också fått följa oss via Facebook. Tack för förståelsen för att det kan bli så. Och trösten är för alla som, om ni möjligtvis har missat delar av det här, kom in sent eller haft tekniskt svårt att logga in, så är den inspelad och vi kommer att skicka ut den i sin helhet i efterhand. Och det kommer komma ut, målet är att skicka ut den redan ikväll. Så att ni kan titta på den om och om igen och dela den till andra. Har vi någon mer fråga på det här, Robban, innan vi går över på lite frågestund igen? Snabbt då, 2 generella frågor är benstark, ingår det? Och hur flexibelt är det här, de som inte kan börja nu? Okej, då repeterar vi. Erbjudandet i sin helhet, 999 inkluderar allt ni ser på skärmen. Och då ser ni att benstark är där nere till vänster. Så ni får alltså den kostnadsfritt, kan man då säga, om man ser till värdet. Ni köper en månads medlemskap och får allt annat på köpet. Som jag sa, vi har tagit i från tårna. Vi firar ingången i det här samarbetet med Holistic.
Och jag tror ni förstår varför när ni har tagit del av den expertisen som finns. Och flexibiliteten hos oss är oändlig egentligen. Så länge ni tar del av erbjudandet så kommer ni kunna kommunicera till oss när ni också vill starta det här. Så är det så att ni inte kan av fysiska skäl eller andra orsaker starta förrän i augusti-september, ja men då gör vi det. Då ligger det här första månaden vilandes. Och sen om du startar då, om du skulle starta 17 maj så har du betalt fram till 17 juni. Så att återigen, så här har vi jobbat många år. Vi är väldigt trygga med det här. Ni kommer få feedback på ert köp inom 24 timmar med ett kvitto. Och sen så kommer ni få kontakt från oss hur ni ska gå tillväga för att boka in er. Och vi kommer ta kontakt med er om ni inte själva responderar. Så att ni kan passivt och lugnt bara göra den här investeringen och lita på att vi tar hand om er hela vägen in till starten. Så jag hoppas att det förtydligade de frågorna. Så det vi kommer in och tillbaka till nu är där vi lämnade med Bertil. Hade du utskrivet frågor som hade kommit in innan? Ja, de som har kommit innan har jag. Ja, vi kan börja med några sådana, för det var ju väldigt många. Får jag bara visa dem här först? Ja. Jag är ju näringsterapeut och jag har skrivit ett antal broschyrer. En heter Benstark och handlar om benskörhet. Och en heter Guide till K2, så vitamin K2. De finns på nätet, alltså på holistic.se. Det är inte helt lätt att hitta dem, men går man in på holistic.se och ska vi se här, väljer sen Holistics värld, sen klicka på utbildningar och sen klicka på broschyrer och scrolla ner. Då finns de här som pdf där, så kan man läsa dem. Det finns ett antal andra broschyrer också, men just de här är intressanta i det här sammanhanget. Och får jag nämna också bara en studie som gjordes där man gjorde det på 45 mikrogram K2, vitamin K2. Där visade det sig under 3 års tid att benmassan inte minskade. Men i kontrollgruppen så minskade benmassan med 1% per år. Vilket är det normala. Så kombinationen av en bra livsstil med bra kost, tillskott med de här sakerna jag pratat om, vitamin K2, D-vitamin och så, och sen belastning och osteostrom. Jag tror inte man kan göra det bättre. Liksom. Då får man ju tillväxt av benmassa. Ja. Bra. Fint. Ja, men vi har ju tittat mycket på ett material redan och vi kommer se dem i våra center. Ni som går kommer också få ett värde av att ha medlemmar att få tillgång till de här broschyrerna. Och Holistic, som sagt, finns ju där ute och vi ska på onsdag lära oss mer av hur vi kan addera så mycket värde som möjligt från oss via er medlemmar till Holistic. Så att vi får en fin synergi här. Vill du själv lyfta några frågor som har kommit där eller vill att jag ställer dem till dig? Eller? Nej, alltså ska vi ta dem uppifrån och ner bara? Vi kan börja med det och sen så kan vi ta in Robban sitter ju bakom oss här, eller bakom er ska jag säga. Och kan peta in om det kommer frågor från er nu live. Så får ni gärna skicka in och så kan vi bryta in med det. Men kör du Bertil, så är jag och Malin med och kompletterar. Ja, men är det bra för en kvinna 70 plus att inte ha kollagen varje dag för att behålla rörlighet i leder? Ja, det finns ju kollagen av olika typer. Kollagen för hud, för brosk. Och det kanske du kan svara bättre på, Malin. Kollagen för... För benvävnad, ja, det är ju det vanligaste är precis för hud och för brosk som man brukar prata om med kollagen. Så det är säkert inte dåligt, det är bra, men det kanske inte det, om vi pratar benskörhet så är inte det nummer 1 i alla fall skulle jag säga. Och sen vilken näring är det mest betydelsefulla för att stärka skelettet? Alltså jag skulle säga att det är inte att man äter äpplen eller päron utan att man undviker det jag kallar för skräpmat, processad mat. Låt bli allt som är processat. Allt som livsmedelsindustrin har processat helt enkelt. Ät riktig mat utan innehållsförteckning. Det kan finnas någon som lyssnar som inte vet vad processat ens betyder. Ja, men processat innebär att industrin har gjort någonting. Till exempel, säg att du köper en färdig potatisgratäng som du stoppar in i mikron istället för att själv skala potatis, skära den och med lök och så vidare. Det är klart det är väldigt enkelt, snabbt, bekvämt, men då måste man ha tillsatser, konserveringsmedel och så vidare. Och ofta försvinner mycket näring i de här processerna. Bara det att man så att säga öppnar, jag menar, ska jag ta för exempel, om du pressar apelsinjuice, då kommer den att bli dålig om den står i luft
den, på 24 timmar så smakar den inte gott längre. Så då måste man ju ha konserveringsmedel. Så köper man färdig apelsinjuice så är inte det så bra som man tror. Va? Sen att det innehåller mycket socker och inte bra för diabetes och för övervikt är en annan sak. Va? Men processat innebär att industrin har gjort någonting för att det ska bli praktiskt, enkelt, bekvämt med mer eller mindre färdig mat, helfabrikat, halvfabrikat. Det kan man äta, men jag rekommenderar inte det dagligdags för att det finns för lite näring och för mycket tillsatser i det. Mm. Ja. Många frågor var det. Jag antar att det kommer in från vilka mineraler som man bör äta om. Men om inte så är jag intresserad av detta. Ja, men alla mineraler är bra och jag rekommenderar generellt till, bortsett från benskörhet, till befolkningen att äta ett multimineralpreparat. Därför att det är väldigt många som har brister på det. De viktigaste bristerna det är D-vitamin, magnesium, omega-3. Det är det som de flesta människor har brist på. Sen specifikt när det gäller benskörhet då kan vi lägga till vitamin K2. Och sen i den här produkten Benstark finns ytterligare en del saker. Zink, koppar, mangan, bor. Därför att det visar sig att de också har en funktion i benbildandet. Jag har en följdfråga där. Just magnesium är ju säljs ju som kosttillskott bara enbart. Men då är det ju olika föreningar. Ska man tänka på något specifikt där? Ja, det man ska tänka på är att det ska vara lättupptagligt. Och då, det man ska undvika det är de som är svårupptagna. I alla fall när man är äldre. Därför att det visar att man inte tar upp de svårupptagna särskilt bra. Och det enklaste är att säga vilka är svårupptagliga. Magnesiumoxid, magnesiumhydroxid, magnesiumkarbonat. Undvik dem. Sen finns det många bra. Magnesiumcitrat, magnesiumlaktat, magnesiummalat, magnesiumbisglycinat. Och det finns ett antal till. Men undvik magnesiumoxid, magnesiumhydroxid och magnesiumkarbonat. Då är du ganska säker. Tyvärr så finns de ofta. Ofta så skriver de på etiketten först magnesiumoxid och sen kanske magnesiumcitrat. Det betyder att det är mest magnesiumoxid och sen en mindre mängd magnesiumcitrat. Så jag skulle undvika allt som innehåller magnesiumoxid. Då kan man inte få så mycket magnesium i en tablett eller kapsel. För magnesiumoxid innehåller 60% magnesium som inte tas upp särskilt bra. Medan magnesiumcitrat innehåller cirka 20% magnesium, men det tas upp. Så man får mer valuta för pengarna fast det är mindre mängd magnesium. Intressant. Ja. Ja. Kosttips till personer med diabetes 2 och tips på proteiner. Ja, till diabetes skulle jag rekommendera multimineral, magnesium och krom särskilt. Va? Jag hade en fråga, kommer jag ihåg, som kom in innan sändning nu i chatten. Det är en läkare som har ställt frågan. Hur du skulle rekommendera någon som står under osteoporosbehandling, har IBS och SIBO och var antihistaminintolerant. Va? Mycket på en gång. Osteoporosbehandling, vad jag skulle rekommendera, kost eller tillskott? Jag tror... Kosten är detsamma. Va? Bort med processad mat, ät riktig mat. Va? Det gäller i alla läger. Sen är det kosttillskott, ja, men då är det här vi har pratat om för benskörhet så är det D-vitamin, magnesium, K2, det är de viktigaste. Men Benstark innehåller en del bra saker. Va? IBS och SIBO är speciellt. IBS är ju ett tarmproblem och SIBO är den underliggande orsaken till den diagnos som kallas för IBS. IBS är någon slags lastdiagnos. Har man problem med gaser, bubbel, förstoppning, diarré, matallergi, vad det nu är för någonting, så kallar man det för IBS. Den underliggande orsaken är SIBO som betyder Small Intestinal Bowel Overgrowth. Det är inte lätt att bli av med. Det visar sig att om man sätter dem på en kolhydratfattig kost så mår de bättre därför att det beror på att de har en överväxt av bakterier i tunntarmen. Det behöver inte vara dåliga bakterier, det är bara bra bakterier på fel ställe. Vi ska ha mycket bakterier i tjocktarmen och vi ska ha förhållandevis väldigt lite bakterier i tunntarmen. Men om man har för mycket bakterier i tjocktarmen så kommer de att fermentera
fibrer och kolhydrater, och då får man gasbildning i tunntarmen som är väldigt obehagligt. Om man då utesluter kolhydrater eller går på en kolhydratfattig kost, så mår de bättre, för de här bakterierna får inget att fermentera, så det blir inte så mycket gaser. Men det är symptombehandling, det gör ingenting åt orsaken. Ska man göra något åt orsaken måste man slå ut de här bakterierna. Och man kan göra det med vissa receptbelagda antibiotika, Xifaxan är en. Men det finns saker som är bättre, och det är örter. Och då, så det är inte så enkelt. Vi skulle nästan ha ett eget program för det. Man får använda vissa örter, till exempel oreganoolja, vitlöksallicin som är ett vitlöksextrakt, berin. De dödar de här bakterierna i tunntarmen. Och samtidigt, först kanske gå på en kolhydratfattig kost för att, så att säga, minimera antalet bakterier i tunntarmen. Du kan inte slå ut dem, du kan minimera dem. Sen gå på de här örterna samtidigt som man introducerar kolhydrater för att locka fram bakterierna. Och så måste man hålla på med det kanske 6 veckor. Och då blir det oftast bättre eller bra. Och blir det bättre men inte helt bra, då får man efter några månader upprepa den här proceduren. Men det är ingenting man gör själv om man inte vet. Man behöver någon som instruerar. Du kan göra det själv. Men det hinner vi inte med nu. Just det. Jag ska bara kliva in här, Bertil. Ja. Det var en bra fråga som krävde ett rejält svar. Ja, men det är en bra fråga. Och man kan säga IBS, cirka 30% av befolkningen har IBS. 70% av dem har SIBO, det vill säga 20% av befolkningen har SIBO. Det kommer mycket frågor på vårt erbjudande, så vi bryter in med lite sådana delar. Vad har du för återkommande frågor, Robban? Jag smyger in här. Trevligt. Här har vi en som har tagit hand om er hela kvällen. Hej allihopa. Vi gör så här. Många frågar om vi kan dra en snabb dragning på erbjudandet igen. Så att bara backa, dra det. Och sen så ställer jag ner här att när Bertil jobbar igenom de frågorna så har vi lagt till de frågorna som kommit in. Ja. Så kan ni scrolla er upp här. Och ställa dem till Bertil. Ja, de som ni känner. Men det är som sagt väldigt mycket vi kommer vilja bjuda in dig igen, Bertil. Ja. Fantastiskt och väldigt mycket tacksamma människor som säger tack för informationen. Kul att vara här, det var roligt. Så att, om vi tar en 2-3 minuter, drar igenom erbjudandet igen. Och sen kan vi prata så länge vi orkar om alla frågor som har kommit in. Fantastiskt kul. Ja, tack. Ja, men då repeterar jag det. Och du är Malin är med så jag inte glömmer något viktigt. Erbjudandet ikväll, det gäller alltså på 999 kronor. Det var totalt vad det kostar att ta del av den här första månaden som ingår. Ni har tillgång till alla våra modaliteter och extra faciliteter då, som också ökar då blodcirkulation, stimulerar lymfan, reducerar svullnad, återhämtningsprocesser i kroppen, immunförsvar. Ni har flex i det här medlemskapet, betyder att ni kan pausa det när ni vill och frysa och justera så att ni kan nyttja det fullt ut. Ni får benstark på köpet och ni betalar ingen startavgift. Normalt sett tar vi ut 500 kronor när vi startar igång en medlem, för det är väldigt mycket moment som ni får av oss för att skolas in. Det ingår också i den här pengen. Utöver det så får ni den här ultraljudsmätningen som då screenar bentätheten i hälbenet som Malin så fint gick igenom tidigare idag med en konsultation. Utöver det så har ni alltså en hel timme med oss av introduktion med fystester och balanstester kopplat till er hälsodeklaration, så får vi en väldigt bra helhetsbild av vart du befinner dig idag och vart vi vill ta dig på kort sikt och lång sikt. Du har ett öppet startdatum. Vi ser gärna att du startar igång inom 3 månader. Men har du fysiska skäl eller andra så talar du om det för oss och så kan du starta senare. Det är ganska bra att ni sprider ut lite på er nu när det blir många nya på en gång. Ni har 100% ny garanti, ni kan boka in er, ni kan komma in, känna på det här som Malin sa. Vissa har ont i axlar, vissa har skador i ryggen, andra har svag balans och vill känna att det här faktiskt funkar. Och det är det här medlemskapet är till för. Att prova på, känna att det känns bra och därefter gå vidare. Ni förstår att det är en enorm rabatt. Om ni räknar upp allt det här så hamnar det långt över 999. Och ni kommer då alltså att enbart swisha 999 ikväll. Ni bokar privata tider. Vi kommer gå igenom det här när ni börjar. Ni kommer få tillgång till en app som gör att ni kan boka in er med 3 månaders framförhållning. Och bli väldigt självgående i vilka dagar, vilka tider ni ska komma. Ni behöver alltså inte ha
fasta dagar, fasta tider. Generellt sett är våra centra öppna från 7:30 på morgonen på vardagar fram till mellan 17 och 19 på kvällarna vardagar. Och sen har vi i de center där vi har mycket medlemmar också öppnat upp lördagar. Så att 6 dagar i veckan har ni generellt sett tillgång till OsteoStrong och ni ska komma in på en halvtimme en gång i veckan. Så det var repetitionen på detta. Och Robban finns kvar i chatten. Nu börjar det komma lite mer frågor som Robban är på er här. Jättefint samarbete här ikväll. Och jag tänker vi kan ta några frågor här Bertil också som är dagsfärska. Så bockar det säkert av några av dem du har där. Då ska vi se. Vi kan ta från början kanske. Jäklar vad frågan jag har skickat in här idag. Ja, jag tror att det här är det som har kommit in idag. Så att om vi tar här då. Den har vi redan tagit. Hur påverkar vitamin K2 risken för blodpropp? Ja, men det är ju en väldigt bra fråga. Som jag sa tidigare, vitamin K2 påverkar ett antal vitamin K-beroende proteiner. Och en av dem som heter MPG tar aktivt kalcium från artärväggen när man får plackbildningar, tar bort det och då minskar risken för blodpropp. Så att, ja. Där har vi svaret. Bra. Man kan säga att det är brist på K2 som gör att man får kalciuminlagringen i blodkärlen. Just det. Här får vi se då. Här, min läkare säger att det är otroligt viktigt att jag tar en tablett Calciopos de Forte 500 milligram 8 IE varje dag för att mitt årliga dropp ska hjälpa mot min benskörhet. Inget prov är taget för att se om jag har kalciumbrist. Är det bättre att jag ändrar till benstark istället för Calciopos de Forte 500 gram? Jag får inte ge rekommendationer som strider mot läkarnas rekommendationer, så jag kan inte säga någonting om det. Jag skulle lägga till benstark, för då får du de saker som behövs för att bygga skelettet. Om du dessutom tar Calciopos så får du extra kalcium, så vare sig den kalciumet behövs eller inte så är det inget problem om du får tillräckligt mycket K2. Jag skulle ta extra K2 om jag tar extra kalcium för att du behöver det. För att ta bort kalciumet ur artärväggarna och motverka blodpropp. Det var väl ett jättebra svar. Hej, kan man ta benstark tillsammans med en vanlig multivitamintablett? Hur mycket vitamin K2 ska man ta extra till benstark? Tack. Ja, man kan, när det gäller kosttillskott så kan man blanda dem. Det är väldigt få, jag sitter och tänker på om det finns några undantag, men det är få saker som man inte kan tas tillsammans. Och de allra flesta kan också tas tillsammans med mat. Det finns några få undantag. Men generellt sett kan man ta dem när som helst. Ja. Och sen frågade du, vad var det sista du sa? Hur mycket vitamin K2 ska man ta extra till benstark? Ja, benstark innehåller 45 mikrogram per kapsel och vi rekommenderar 2 kapslar per dag, så det blir 90, och studierna är gjorda från 32 mikrogram, 45 mikrogram. Men det finns också studier på 180 mikrogram och det var där man såg den bästa påbyggnaden på skelettet. Så jag skulle rekommendera 180 mikrogram och det är 90 mikrogram i 2. Nej, det är 90 mikrogram i en kapsel väl. Kommer inte ihåg. Så tar man 2 kapslar så får man, det är 90 mikrogram i 2 kapslar. Så antingen tar man fler kapslar, 4 kapslar, eller så tar man extra K2. Om man vill komma upp i 180 mikrogram, vilket jag skulle göra. Super. De här frågorna kommer vi få ofta, Bertil, från våra medlemmar. Ja, så det här kommer vi få utbilda vår personal på också. Då. Det är super. Finns det K2 i alla fermenterade sojaprodukter? Nej, det finns inte i miso. Det finns egentligen bara i natto. Inte i andra fermenterade. För det beror på vilka bakterier som fermenterar. Jag nämnde till exempel brieost. Det är en mögelost egentligen. Va? De bakterier, eller vad det nu är, som fermenterar den ger K2. Men de flesta ostar som också är fermenterad mjölkprodukt innehåller inte K2. Så det är inte mjölken som innehåller det. Det är bakterierna som fermenterar, och det är samma sak med sojabönor. Och tar du miso eller andra fermenterade sojaprodukter så är det andra bakterier. Det här är en speciell bakterie som heter Bacillus natto. Okay.
Här är någon som skriver, jag är så trött på att ta massa tabletter. Tror jag hörde något om att ta mer benstark plus K2. Behöver jag då inte ta D-vitaminer och kalcium? Ja, jag skulle säga att du behöver inte ta kalcium och du behöver inte ta D-vitamin skulle jag nog ta lite mer av, för det är inte så jättemycket i benstark. Men ja, jag skulle ta, om jag bara skulle välja en produkt skulle jag välja benstark. Mm. Och sen som vi har sagt i slutändan så är det ett blodprov eller ett test som kan visa vad det är du behöver för varje individ. Jag prioriterar en fråga som har rört mycket känslor. Rapsolja. Många som funderar på att ska slänga ut nu. Okej, tydligen har rapsoljan det hett om öronen där hemma i köket nu. Vad säger du till dem? Ja, men jag förstår det därför att rapsolja har man pratat mycket om och sagt att den är så jättebra och den innehåller omega-3. En kort förklaring då. För på 1800-talet så fick vi i kosten ungefär dubbelt så mycket omega-6 som omega-3. Och det är det förhållande som vi ska ha i kosten. Idag så får vi i förhållande mellan omega-6 och omega-3 i kosten, det är inte 2:1 som det var tidigare, utan det är 10:1, 20:1, 30:1, ända upp till 50:1 på omega. Alltså det är 50 gånger, eller säg 20-50 gånger mer omega-6 än omega-3. Då får man en obalans i förhållande med omega-6 och omega-3 och det är balansen som är viktig. Äter man mycket omega-6 så måste man ha mycket omega-3. Det är därför alla har brist på omega-3 och behöver ta mycket omega-3-tillskott. Det bästa är att minska på omega-6. Vi får ett enormt överskott av omega-6 och det får vi i de här matoljorna. Inte i smör, inte i kokosolja, inte i olivolja, men i stort sett i alla andra oljor. Då säger man att ja, men rapsolja innehåller ju en massa omega-3. Ja, men den innehåller dubbelt så mycket omega-6. Så det är ju bättre att äta rapsolja. Men ta till exempel majsolja, sojaolja. Så här, de ligger på så här 60-80% omega-6 och i stort sett 0 omega-3. Tar du rapsolja då innehåller den 20% omega-6 och 10% omega-3. Ja, det är mindre dåligt för det är mindre omega-6. Och så innehåller den faktiskt 10% omega-3. Det är bra. Men det är fortfarande dubbelt så mycket omega-6 som omega-3. Och du har redan alldeles för mycket omega-6. Vill du göra det där bra, då måste du vända på det så att du tar en olja som innehåller mer omega-3 än omega-6. Och då har du ju linfröolja som innehåller 3 gånger så mycket omega-3 som omega-6. Eller kamelinolja som innehåller dubbelt så mycket omega-3 som omega-6. Och så finns det hampaolja och valnötsolja och så här. De är lite exklusiva och dyra, så jag skulle rekommendera linfröolja för då får du 3 gånger så mycket omega-6 eller omega-3. 3 gånger så mycket omega-3 som omega-6. Sen finns det ett annat problem med rapsolja som folk inte känner till, att den är från början genmanipulerad, för den innehåller väldigt mycket av en syra som heter erukasyra som visar sig ge upphov till hjärt-kärlproblem, cancer och massa problem. Så var det kanadensiska forskare som genmanipulerade den och fick ner den här halten av erukasyra till låga halter. Och det är det som säljs som kanololja eller rapsolja. Den har inga fördelar relativt riktigt bra oljor. Okay. Men den är mindre dålig än till exempel solrosolja, majsolja, därför att den innehåller mindre för mycket omega-6 men fortfarande för mycket omega-6. Fantastiskt, man får lära sig. Ja. Sen innehåller den dessutom ändå 10% omega-3 och då ska den inte användas till matlagning vid upphettning. Man säger att den tål upphettning. Nej, det gör den inte, för den innehåller både omega-6 och omega-3 tål inte upphettning. Ska man hetta upp oljor i matlagning, då ska det vara mättade fettsyror. Smör, kokosolja, olivolja är okej. Skönt att ha rätt grejer hemma. Här är en annan fråga, då, byter lite spår. EDS, MCAS och deras påverkan på osteoporos. Har Bertil någon input? Eller Malin? Men EDS, det är en sån här genetisk sjukdom. Ja. Ehlers-Danlos syndrom. Det är en genetisk sjukdom. Jag har ingen input på det. Det får man gå till en doktor med. Ja. Svarar du samma sak? Ja.
Precis. Får Aklasta-infektion en gång per år. Tar därför kalcium, D-vitamin varje dag. Är det bra att även ta magnesium, K2 och benstark? Eller vad rekommenderar ni? Vad sa du, vad var det för infektion? Aklasta är ju Infektion. bisfosfonat. Det är en Det är bisfosfonat. infektion. Man får det. Alltså hon får infusion. Ja. Okej. Jag frågar du mig skulle jag säga att det är bra att ta magnesium och K2 dessutom. Eftersom som jag förklarar att du behöver magnesium och K2 för att bygga in det i benmatrisen. Jag har förhöjda halter kalcium i blodet, men min läkare ändå ordinerar en tablett kalciopos varje dag. Är det verkligen korrekt terapi? Svårt att... Jag tycker inte att det är korrekt terapi, men å andra sidan så måste du följa läkaren. Du kan ju be läkaren läsa de här broschyrerna och se vad han tycker om det. Höga kalciumvärden i blodet, det vet man att det inte är bra. Och tar man då vitamin K2 så bör på sikt de höga kalciumhalterna i blodet minska. För då hamnar kalciumet där det ska. Just det. Om man är allergisk mot lanolin, ullfett, kan man då ta D3 som ju tas fram ur lanolin? Ja, det är riktigt. Alltså man tar ju det från ullfett och sen så utvinner man lanolinet och sen bestrålar man det med UV-ljus och då omvandlas lanolinet till det här förstadiet till D-vitamin. Det finns också D-vitamin som kommer från lav. Just det, vegetariskt. Ja, vegetariskt. Och det har vi på Holistic. Och det finns numera också sånt som kommer från tallbarr. Och det kommer vi att ha så småningom. Vi har inte det idag, men troligtvis till hösten. Så att jag skulle testa. Jag tror att alltså, det utvinns från lanolin, men det är ju inte lanolin. Det är ungefär som man säger honung. Alltså bina producerar honung, men äter du honung så äter du inga bin. Va? Så att jag är ganska övertygad om att det går bra även om man är allergisk mot lanolin. Men annars finns det vegetabiliska D3 från lav. Som också har bra. Ja, det är exakt samma. Bra. Här kommer lite tarmflora-fråga. Om kroppen kan producera det själv i mage och tarm, behöver man då ta någon form av acidofilus? Om kroppen kan producera vad själv? K2? Jag tror acidofilus. Acidofilus är en bakterie. Lactobacillus acidophilus är en bakterie. Kroppen kan inte tillverka den utan den finns i tarmen. Så vi har ju cirka 1000 olika arter bakterier i tarmen. En av dem är Lactobacillus acidophilus. Den är jättebra. Och den bör man... Alla de här goda bakterierna bör man underhålla med bra näring. Här har vi ett annat orsak till varför man inte ska äta processad mat. Därför att då missgynnar man de goda bakterierna och gynnar de mindre goda eller dåliga bakterierna. Och det var någon som frågade om tarmens betydelse för osteoporos. Det intressanta är att det finns studier som visar att vissa bakterier motverkar osteoporos. Bland annat en som heter Lactobacillus reuteri. Så det gäller att vara rädd om sina goda bakterier. Vi har ju haft Biogaia i kontakt med. Och sådär. Det är väl på det spåret då. Precis. Så tarmfloran är jätteviktig faktiskt för alla sjukdomar. Idag vet man att alla kroniska sjukdomar är kopplat till tarmen och tarmfloran. Det finns inga undantag jag känner till. Så även här. Japp. Här är någon som inte riktigt har fattat enheter då, vill få det förtydligat. Vad menar han med 3500 enheter per dag? D-vitamin 5000 internationella enheter. 120 mikrogram. Tror jag. Det är väl, och det är något man kan läsa på burken. Ja, det står både hur många mikrogram det är och hur många internationella enheter det är. Bra. Vi har pratat om K2. Jag tror att en internationell enhet är 40 mikrogram. Eller tvärtom. En mikrogram är 40 enheter, så borde det vara. Ja, precis. Den här har vi ju svarat på redan. Läkare säger att man inte ska ta K2-vitamin om man äter blodförtunnande medicin. Vad säger du om det? Det är intressant därför att i och med att vitamin K2 tar bort kalcium ur artärväggen så blir det mer fri passage och det upplevs som
tunnare blod. För att diametern på blodkärlet blir större så att säga. Inte diametern, men motståndet blir mindre. Och då, man avråder från att man ska äta vitamin K2 om man tar blodtunnande. Man avråder också från att man ska äta broccoli till exempel som innehåller K-vitamin. Men studier visar att K-vitaminhalten kommer att variera dag till dag beroende på vad du äter. Och det gör att det blodförtunnande medlet, vad det nu än är, det är ofta varan till exempel, påverkas ju, skulle egentligen ställas in efter vad du äter. Så det forskningen visar är att det är bättre att tillsätta K2-vitamin så att du får en högre K2-halt i blodet som då är större än det du får i kosten, betydligt större, vilket gör att variationerna beroende på vad du äter i kosten, det påverkar inte det. För jag tar, säg 180 mikrogram K2 och sen äter jag lite broccoli, det är liksom plus minus noll nästan. Så att man tar K2-vitamin och sen ställer man in det blodförtunnande läkemedlet, till exempel varan, efter det. Då kommer det ligga stabilt hela tiden. Om man tar bort K2 och alla gröna bladgrönsaker för man säger att de stör bilden, då kommer det ändå att svaja beroende på hur vi äter. Okej. Här är någon som undrar hur det står till med avokadoolja. Avokadoolja generellt sett är bra, men den är också omega-6-rik. Alltså vill man ha omega-3, då är det inte i första hand avokadoolja, men den är okej. Är det någon fara med att ta MSM och kollagen? Vad är MSM för något? MSM är en svavelhaltig förening, metyl. Ja. Men MSM och kollagen är inget problem. Det är bra saker generellt sett. Okay. Här är någon som har fryst broccoli hemma. Är det bra utifrån näringen som finns i den? Jag tycker att frysta grönsaker är bra. Alltså att frysa in grönsaker påverkar inte särskilt mycket. Det är att hetta upp dem för mycket, va? Ja, liksom, ja, det är okej. Du får ju tina upp dem eller äta upp dem eller ha dem i grytan. Vad tycker Bertil om Bregott? Nu är vi inne på reklam. Förr tyckte jag att Bregott var bra för att det är ju smör och tidigare hade man olivolja tror jag. Och i och med att man blandar smöret med en olja så blir den mjukare och lättare bredbar även om man tar den från kylen. Men om du tittar på innehållsförteckningen nu, om jag minns rätt, så står det smör och rapsolja. Och jag är inte så glad för rapsoljan. Så jag själv undviker det. Men du kan göra Bregott själv hemma, men då får man lite köksarbete. Va? Då tar man 500 gram smör, låter den stå framme så ett dygn eller över natten och sen blandar man den med någon olja, till exempel olivolja. Rör om det. Då får du ditt eget Bregott. Men generellt sett skulle jag säga att Bregott är väl, ja. Jag gillar inte rapsoljan av många anledningar, men det är väl okej. Det är bättre än matoljan i alla fall och det är klart bättre än margarin. Margarin är någonting som ingen människa ska äta. Men det har du varit tydlig med. Ja. Du kommer aldrig få vara ansiktet på en rapsoljeflaska, det kan jag säga. Du kanske inte vill det heller. Nu ska vi se här. Min mans läkare säger att han inte kan äta magnesium eftersom han måste äta gabapentin. Gabapentin, stämmer det? Det vet inte jag vad gabapentin är. Vi kan ju slå upp det om du vill. Men att man avråder från magnesium har jag aldrig hört talas om. Vi kan hoppa vidare. Det finns inget skäl till det. Det är om det är komplexbinder då, i sådana fall. Så att det förhindrar att man man ha lite mer osteoporoskopplat. Påverkar låg dos litiumtabletter att osteopeni börjar? Eller försvagar skelettet? Är väl folk. Litiumtabletter det... Om det är en medicin som man vet bryter ner skelett. Låg dos. Litium. Vad tar man litium för? Ja, det brukar ju vara humörshöjande. Så om man har någon bipolär eller depression problematik. Så att det är ingenting som jag vet om. Ja. Obehandlad celiaki, kan det ge benskörhet? Ja, det kan det ju på det sättet att kroppen då inte kan tillgodogöra sig av de här mineralerna vi har pratat om. Att kalcium, kroppen kan inte ta upp kalcium, magnesium, D-vitamin och K2. På så sätt så kan man ju få en påverkan
där möjligheten att ha byggstenarna om man väl börjar att belasta sitt skelett. Mm. Får jag svara på den där gabapentin? Ja, det får du. Frågan var, ska man äta magnesium eller inte? Gabapentin, det står här, magnesium kan möjligen minska upptaget utav gabapentin. Och därför säger man, du kan ta det men inte samtidigt. Så du kan ta gabapentin minst 2 timmar före eller 4 till 6 timmar efter du har tagit magnesiumtillskott. Så då löser man problemet. För så det är inte det att de cirkulerar magnesium i kroppen, utan själva upptaget som påverkas. Så håller man dem isär. Det där har man ju också förstått. Det är viktigt att förstå att vissa mineraler är bättre på kvällen, andra på morgonen. Ja, jag skulle säga när det gäller mineraler så behöver vi så pass mycket att har du tillräckliga mängder så har du dem cirkulerande dygnet runt, för det är det du behöver. Vissa säger att man ska ta till exempel magnesium på kvällen för att det är seduktivt, det är bra för sömnen. Ja, har du svårt att sova och magnesium är känt för att hjälpa till med det, då kan det vara bra att ta det på kvällen. Men jag skulle säga, har du tillräckligt mycket magnesium i kroppen, då har du löst problemet. Så vi rekommenderar oftast att man tar magnesium både morgon och kväll, eller morgon, lunch och kväll. Mm. Ja, vi har fortfarande många hundratals lyssnare. Så intresset verkar finnas. Bra. Hur mycket tid har du, Bertil? Jag har obegränsat med tid. Obegränsat. Eller tills vi är färdiga. Tills ni tycker vi är färdiga. Ja, men vi kör ett tag till då, så länge energin är uppe och så länge ni är kvar här live så är det ju kul faktiskt. Finns det ökad risk för benskörhet, Malin, om man har opererats i ryggen och har metallimplantat? Nej, inte av metallet i sig, utan då är det ju så i sådana fall att den ökade risken skulle bero på att man är mer stillasittande. Man har en mer stillasittande livsstil. Så att, även om man har metallimplantat i ryggen så uppmanar jag till belastning så mycket som man kan och som är rekommenderat av sin läkare. Det är många medlemmar med den statusen. Metall mest överallt. Ja. Bra. Nu ska vi se. Kommer ni att prata om osteoprobe? Nej, det nämnde vi inte, men vi kan ju nämna det nu då. Osteoprobe är en av de mätmetoderna som vi har använt i studien. Och det är en metod där man med en liten nål, som ett hårstrå ungefär, trycker på benet på smalbenet och får ett värde på hur hårt benet är. Ja. Just det. Och det har gjorts. Och de fick någon liten bedömning. Ja, precis. Man får lokal bedövning, absolut. Och det är en läkare som utför det här. Det är som ett litet nålstick. Och ibland behöver man göra flera på samma gång. Och så får man ett medelvärde. Så det är det gjort när man startade studien. Och sen efter 9 månader när hela träningsomgången var färdig. Och sen så försöker vi nu utvärdera de resultaten. Och det finns en studie publicerad från Sahlgrenska där man hade en grupp patienter eller försökspersoner som fick hoppa på ett ben och där mätte man faktiskt skillnad redan efter 3 månader. Så på det benet man hade hoppat hade man då hårdare skelett än det benet man inte hade hoppat på. Nu kommer Robban här. Men det kommer lite många frågor om just det här. Hur ska jag dosera? Vad finns det för personliga? Vad får vi från Holistic när det kommer? Okej, jag repeterar frågan så att den går in i mikrofonen. Frågan är vad Holistic har för resurser att ge individualiserad rådgivning. Vi har ju en kundtjänst som man kan ringa och ställa frågor till, men de är ju inte läkare. Så alla de här knepiga frågorna som jag har ställt idag om benskörhet, de är ju duktiga och de är näringsterapeuter. Men när det gäller rekommendationen dosering så det är sällan farligt att ta mer kosttillskott. Man kan överdosera allting. Det finns exempel på en flicka som dog för att hon drack för mycket vatten. Det finns ett annat exempel, en person som drack morotsjuice. Jag kommer inte ihåg om det var 30 liter eller hur mycket det var, mycket. Så man kan dö åt allting. Men generellt sett om man följer rekommendationen på etiketten på kosttillskott så är det ingen fara ens om man dubblar eller tredubblar det. Men om man tar säg, en burk morgon och kväll, ja då kan man få problem.
Men annars absolut att ni kan ringa till Holistic och be om hjälp med dosering av olika saker. Bra. Tack. Jag är glutenintolerant och har fått information om att kroppen inte tar upp kalcium på samma sätt om man inte har denna intolerans. Om man har den där intoleransen. Ja, förmodligen. Vad har ni för synpunkt på detta? Ja, om man är glutenintolerant och undviker gluten så ska det inte vara något problem. Problemet med gluten är att den innehåller det är ett väldigt svårt att bryta ner protein. Och kan man inte bryta ner gluten tillräckligt bra så kan det skada tarmslemhinnan. Och när tarmslemhinnan skadas så får man ett sämre upptag av näringsämnen, inte bara kalcium utan allt möjligt. Så att är man glutenintolerant och undviker gluten så är man så att säga på samma ruta som alla andra människor. Har idag precis fått diagnosen osteoporos. Vad skulle er rekommendation vara? Blir såklart erbjuden att ta bisfosfonater intravenöst. Vi rekommenderar alltid att följa läkarens rekommendation. Så om läkaren rekommenderar intag av bisfosfonat så är det någonting som vi inte motsätter oss. Däremot vet vi om från den här grekiska studien att även om man tar bisfosfonat så bör man ändå belasta sitt skelett för att få ytterligare effekt av den terapin som man väljer. Så det är våran rekommendation att följa läkarens rekommendation och även lägga på belastning av skelettet. Ja, att inte bli passiv och tänka att medicinen löser hela problemet. Nej, utan att intressera sig för näringsbiten, ta reda på vilken fysisk belastningsform som passar dig och som är effektiv och där skapa flera positiva signaler för kroppen. Den här är intressant. Den är nog till dig, Bertil. Hur hälsosamma är kapslarna som vitaminerna befinner sig i? Kapslarna är gjorda av cellulosa. De kan vi egentligen inte smälta och ta upp och det är inte meningen heller utan det är olösliga fibrer så de går igenom i avföringen. Det finns en del som anser att de här kapslarna är inte, en del mår inte bra utav dem. Men det är precis som det finns människor som är allergiska mot apelsiner eller mandlar så finns det de som kan ha problem. Men alla kapslarna kan du öppna. Det är som en hylsa. Så du kan öppna dem, hälla ut det. Du kan ta det på en sked och dricka med vatten eller hälla det på maten. Det spelar ingen roll. Kapseln är inte till för något annat än att det är en doseringspåse. Det finns undantag till vissa kapslar som du inte bör öppna. Vi har till exempel den som heter magsyrabalans därför att väldigt många har brist på saltsyra i magsäcken. Och då vill man få ner saltsyra i magsäcken. Du vill inte ha den i munnen för det kan fräta på tänderna, det kan fräta på matstrupen. Utan du vill få ner den i magsäcken. Och då måste du ta den i kapsel. Men i stort sett alla andra kan du öppna. Så du kan känna dig ganska trygg med dem. Skulle man tycka att det känns sådär, då öppnar man dem. Ja. Utom saltsyra. Och den här typen av kapslar som ju vegetabiliska kapslar är standard idag inom industrin. Förut så var det gelatinkapslar, men den har ju sina nackdelar. Vegetarianer kan inte äta det. Och förut så fanns det rädsla också för galna ko-sjukan och så vidare. Men jag ser inget problem med de här kapslarna. Man kan alltid öppna dem. Här är någon som undrar om yoghurt och fermenterat är processat. Ja, alltså på något sätt så är ju allting, alltså yoghurt är processat så till att man tar mjölk, man tillsätter bakterier så låter man det stå. Men jag brukar säga att det du kan göra själv i ditt eget kök är okej. Kan du göra yoghurt i ditt eget kök? Ja, det kan du. Du kan till exempel ta mjölk och koka upp det för att sterilisera den så att det blir av med de bakterier som finns där. Vi har en kapsel som heter måltidsenzym. Nej, inte det, förlåt. Ta Lactovitalis, det är en produkt som innehåller probiotiska bakterier. Hälla i det i mjölken, låta det stå i helst 37 grader temperatur så kommer det bildas yoghurt. Samma sak med surkål. Kan du göra surkål hemma? Ja, du kan riva vitkål, vatten och salt och sen lägga lock på så att det ligger under vattnet. Då kan du göra surkål. Och läser du på surkålsetiketten så står det vitkål, vatten och salt. Så det är helt okej.
finns ju inga konstiga tillsatser, inga konserveringsmedel, smaken och så vidare. Det är väl också så när det gäller de här fermenterade produkterna att man helst ska köpa dem som kylvaror och inte när den har stått på hyllan, för då kan det faktiskt Ja, och finnas tänker man på yoghurt så är det så här, ja, yoghurt är ganska surt och nu är det mycket mer populärt att äta så här fruktyoghurt. Va? Men tittar du på den så innehåller den 10% socker. Det tycker inte jag är bra. Ät riktig naturell yoghurt då, som är sur. Det gillar inte folk längre. Nej. Vilka behöver litiumorotate? Litiumorotat. Men det är som du sa, det är för de som har depressioner. Och som man använt det mot depressioner och visar sig att litium har en viss effekt. Det var den frågan. Sen har vi ju massa, vi kan ju hålla på länge som helst. Den här kan vara intressant. Vi har inte pratat så mycket om protein idag. Det får vi mycket frågor på, mer och mer faktiskt. Hur många gram protein bör jag få i maten om jag äter cirka 120 kilokalorier? Eller 1200 kilokalorier. 1200 kilokalorier är ganska lite. Det måste vara en liten tunn kvinna. Borde ligga på det dubbla ungefär. Men man brukar säga, eller WHO säger att man behöver 0,8 gram protein per kilo kroppsvikt. Ska man räkna ut det. Väger man 60 kilo då behöver man 48 gram proteiner. Men nyare forskning visar att man behöver nog mer. Man kanske behöver 1,2, 1,5, 1,6. Och om man tränar väldigt hårt, vilket kanske inte äldre människor gör, men de som tränar väldigt hårt, de behöver upp på 2 gram proteiner anser man. Man säger också att man behöver mer proteiner när man blir äldre därför att man tappar muskelmassa. Det stora problemet som jag förstår det är inte att man behöver mer protein utan att upptaget av proteinerna blir sämre. Det beror på, jag menar, att åldras är en degenerativ process och idag ser vi att även yngre människor degenererar. Jag skulle säga att benskörhet är inte en ålderssjukdom, det är en degenerativ process. Och idag degenererar folk snabbare. Titta på ungdomar som sitter inne och spelar dataspel, inte rör på sig, äter skräpmat. De drabbas, idag kan alltså 30-åringar drabbas av benskörhet. Kanske ännu yngre. Därför att de degenererar snabbare. Så du kan välja om du vill degenerera snabbt eller väldigt långsamt. Jag strävar efter att ha så flack kurva som möjligt. När det gäller protein då så säger man att äldre behöver mer protein. Men om de har dålig proteinnedbrytning, för du kan inte äta protein och ta upp proteiner. Utan proteiner är uppbyggda av minsta beståndsdelen som kallas för aminosyror. Och proteiner består av 100 eller många hundratals upp till över 1000 aminosyror som sitter ihop som ett tågvagnar i ett tågsätt. De här måste klippas ner till enstaka aminosyror och de enstaka aminosyrorna måste tas upp i tarmen till blodet cirkuleras runt och sen måste du själv bygga muskelprotein eller immunförsvarsproteiner, antikroppar, hormoner, vad det nu är för någonting. Du kan alltså inte lyfta in proteiner, du måste bryta ner dem. Och för att bryta ner proteinen behöver du mycket saltsyra. Det är underskattat, vi producerar ungefär 1,5 liter koncentrerad saltsyra per dygn. Du behöver ha ordentligt med bukspottenzymer och du behöver ha en bra tarmflora för att allt det här ska funka. När man blir äldre får man mycket sämre med saltsyran och automatiskt också mindre bukspottenzymer som kan bryta ner det här. Så jag skulle säga, istället för att öka på proteinintaget, för om du inte kan bryta ner det och ta upp det så hjälper det inte att du äter dubbelt så mycket proteiner som du inte kan bryta ner och ta upp. Utan se till att du kan, för du lever inte av den mat du äter, du lever av den mat du äter, smälter och tar upp. Så du måste smälta den. Så där rekommenderar jag saltsyra och bukspottenzymer. Och vi har en produkt som heter magsyrabalans som innehåller saltsyra eller betainhydroklorid egentligen. Och en produkt som heter måltidsenzym. Då får man saltsyra och bukspottenzymer som hjälper till med nedbrytning och upptag av proteiner och allt annat du kan ha på en tallrik. Fetter, kolhydrater och så vidare. När vi hade vårt timslånga samtal förra gången så frågade jag på slutet om du bara fick ta en variant av de kosttillskotten som Holistic tagit fram så kom jag ihåg att du sa måltidsenzymer, va? Ja. Som vi precis pratade om. Precis.
För att det är ingen mening att äta bra mat om du inte kan ta hand om den, bryta ner den, ta upp den. Okej. Skulle du säga att majoriteten ändå kan ta upp benstark utan att ta en sån enzym? Benstark är inget problem. Du behöver inte saltsyre eller bukspottenzymer för att ta upp de ingredienserna som finns i benstark. Ja, bra. Hur stor påverkan har raffinerat socker på skelettet? Ja. Raffinerat socker påverkar, alltså socker måste tas om hand och det kräver mineraler och vitaminer. Så du förbrukar mineraler och vitaminer om du äter socker. Och du behöver de här mineralerna till skelettet. Okej. Så det är det primära problemet? Ja, och socker, det är klart, socker finns i allting mer eller mindre, kanske inte i kött. Och jag är inte emot socker, utan jag är emot en överdriven sockerkonsumtion. Äter du frukt så finns det socker i det också, det vet vi är bra. Men en överdriven sockerkonsumtion är den främsta orsaken till övervikt, diabetes, metabolt syndrom, karies, ben och även har en påverkan på benskörhet. Därför att socker göder också en dålig tarmflora. Och du behöver en god tarmflora för att ta upp näring på ett bra sätt. Och en god tarmflora bildar många viktiga näringsämnen, bland annat vitamin K2. En dålig tarmflora gör inte det. Socker göder en dålig tarmflora. Nu kommer det in lite frågor från ni som fortfarande är med live här. Det är nästan 300 stycken. Fantastiskt. Men lite då, vi kommer ju jobba med 4 produkter så att det blir lite sådär många som, vilka kommer ni rekommendera starkast? Så om vi kan prata lite kort om de 4 och varför vi har valt dem. Ja, vi gjorde ju det lite inledningsvis, men vi kan summera det igen då. Vi repeterar, det är ju benstark som ni har förstått och den inkluderas ju nu i det här erbjudandet som ni har fått ikväll. Testa på, men sen, och benstark består ju i sin tur av D-vitamin, K2, magnesium till stor del, inte sant? Ja, och lite andra mineraler. Ja, och varför är det de 4 då? Man bara kort ska repetera det igen som vi väljer. Ja, men benstark, jag tycker att vi har missat något. Nej, men benstark är för att den är framtagen för att gynna skelettet. K2 därför att det är en av de absolut viktigaste spelarna när det gäller skelettbildning som jag pratade om. Den ser till att kalciumet hamnar på rätt plats. D-vitamin därför att den också är viktig för benbildningen. Och magnesium därför att det också behövs i benmatrisen. Och jag skulle säga av alla mineraler som vi känner till så är magnesiumbrist det som folk har mest brist på. Apropå det så ligger en fråga här nu. Magnesiumbrist, kan det leda till att det ömmar när jag knackar mig själv på bröstkorgen? Alltså kan man få värk av magnesiumbrist? Vet vi det? Ja, jag kan inte svara på det. Inte jag heller. Nej, det är inget vi känner till. Hur kan jag träna vid höftledsartros? Den kan jag svara på utifrån vår metod i alla fall. Vi har ju enormt god effekt i regel på en medlem med artrosvärk då artros är ett tillstånd av brosk som inte längre kanske finns kvar fullt ut eller har börjat söndra. Och då påverkar det ledens funktion. Det leden vill ha i det här läget är belastning. Och man pratar om motion is lotion. Så att om du blir passiv och stillasittande så kommer din artrosvärk högst troligt bli värre och värre. Liksom accelerera. Men då ser man i studier och på våra medlemmar att den som belastar men utan överdrivet slitage, alltså rörelse, kan se väldigt goda effekter. Artrosen i sig kommer ju vara kvar i leden men styrka i och runt kan vi påverka. Så att, varmt välkommen att prova vår hjälp. Sen finns det också artrosskola och olika typer av gymnastik som man kan titta på. Som också fungerar bra. Antioxidanter och cancer. Martin Berges forskning har visat ökad tillväxt av cancerceller vid intag av antioxidanter. Hur ska man hantera det? Ja, Martin Berge har gjort ett antal studier, jag tror det är 3 stycken i alla fall, som visar att antioxidanter ökar upp cancer. Men det är lite problem med de där studierna. För det första är de gjorda på cellodling. De är inte gjorda på människor.
Dessutom använder man syntetiska antioxidanter istället för naturliga i stor utsträckning. Och på den senaste studien som kom för, jag tror, 2 år sedan, det gick in och tittade i den studien och då visade det sig att, och det man framförallt har tittat på är beta-karoten och E-vitamin, men man har inte tittat på fullspektrum E-vitamin, för E-vitamin i naturen, där det finns E-vitamin naturligt, alltså i feta frön och så, oljor, den består av 8 molekyler, 4 stycken alfa-tocofferoler och 4 stycken alfa-tocotrienoler. Det man använder är en av dem, det som kallas för alfa-tocofferol, och man använder den syntetiska formen istället för den naturliga. Så att det är inte riktigt bra. Holistic har E-vitamin med alla 4 i naturlig form, inte i syntetisk form. Dessutom när det gäller E-vitamin, så för att man har ju en kontrollgrupp som får en kapsel som ser likadan ut, och då färgade man in de här kapslarna med ett gult färgämne som jag inte kommer ihåg vad den heter, som visar sig vara cancerframkallande. Och då blir studien inte särskilt bra. Du vet inte vad du mäter på egentligen. Så att det finns problem med studierna. Det bästa är naturligtvis antioxidanter från kosten, och äter man riktig mat, då har du antioxidanter. Det finns i alla frukt och grönsaker, allting som har färg. Det är färgen, som de här pigmenten, som har mycket antioxidanter. Så att, men man har varnat för antioxidanter. Jag ser ingen anledning till att vara rädd för det, varken i kosten eller i kosttillskott. Här är en till fråga på de här kapslarna. Där är någon som föreslår att man skulle använda sig av gelatin istället för cellulosa. Vad är din kommentar? Ja, men det har vi svarat på. Gelatin, då går alla veganer och vegetarianer bort liksom, va? Och dessutom, du kan öppna kapseln och hälla ut innehållet om det där är ett problem. Ja, superbra. Vi se. Vilken mat främjar broskbildning i kroppen? Ja, det är ju, vi har pratat om kollagen, men problemet med kollagen är att det är ett väldigt stort protein på cirka 1000 aminosyror som måste klippas ner. Och har man problem med nedbrytning så kan man inte tillgodogöra sig kollagen. Därför säljer man idag då hydrolyserat kollagen, vilket innebär att man har brutit ner det. Hydrolys betyder att man bryter ner i mindre bitar. Man får så kallade peptider, så att de inte är nedbrutna hela vägen till aminosyror, men det är kanske någonstans mellan 3 och 50 aminosyror. Då blir det lättare för kroppen att hacka ner det där i minsta beståndsdel aminosyror. Men det finns idag kollagen som är, alltså det är nedbrutet hela vägen till aminosyror. Då behöver kroppen inte göra någonting för att bryta ner det. Holistic har en sån produkt som vi släppte för inte så länge sedan, som heter 5-kollagen. 5, alltså inte med siffran 5 utan FEMME, kollagen. Det är det mest lättupptagna man kan ha. Det behöver inte bryta ner det alls. Det är i form av fria aminosyror i exakt de aminosyror som kollagen består av, och exakt rätt förhållande, ratio mellan aminosyrorna. Så det skulle jag rekommendera. Annars är det ju, man pratar om benbuljong, det är så att man kokar ben och kokar ur den här kollagen. Det har vi medlemmar som gör. Ja, och det är bra. Det är lite... Det är bra att ni ser. Men jag lyssnar fortfarande. Jag har osteopeni och tar följande tillskott: C, D, magnesium, K2. Är det okej? Börjar även ta boron 3 mg. Ja, behöver nog ta bor 3 milligram. 3 milligram. Ja, det hon räknade upp där var bra saker. Och bor visar sig ha en effekt, så hon kan ta bor till. Och vi har ju bor i benstarkkapslarna. Vi har många som medicinerar för sitt blodtryck. Här är en fråga: hur ska jag äta, leva, vara för att sänka mitt blodtryck och kanske slippa äta medicin? Ja, varför har man högt blodtryck för? Man säger att blodtrycket ökar med åldern. Nej, det gör det inte. Det ökar med degenerativa processer. För tittar man på naturfolk så har de samma blodtryck hela livet. Själv har jag 120/70 har haft hela livet. Högt blodtryck kan bero på flera saker. Det kan vara vätskebrist, folk dricker för lite.
Det kan vara stress, absolut, för stress kan ge alla möjliga problem. Men det är oftast brist på avslappnande mineraler, särskilt magnesium. Men magnesium och kalium, har du brist på det så kommer du få högt blodtryck. Jag skulle rekommendera i alla fall magnesiumtillskott. Och man kan ha låg binjurefunktion. Då får man också nej, det är vid lågt blodtryck, förlåt. Ta bort det. Så jag skulle börja med att ta magnesium. Tillskott och dricka mer. Dricka mer. Det är bara enkla grejer att börja med. Se om det funkar. Om man har problem med sköldkörteln, överfunktion, är det något allmänt näringsämne som man bör inta för att stärka eller stödja sköldkörteln? Överfunktion är lite speciellt. Det är väldigt, väldigt många som har underfunktion på sköldkörteln. Och det vet vi hur vi ska hantera. Överfunktion är inte så vanligt och det är ingenting som vi behandlar, utan då rekommenderar jag läkare. Ja, vi behandlar i och för sig inga sjukdomar alls, men vi vet vad man ska göra med underfunktion. Men med överfunktion, det överlåter vi till läkare. Ja. Finns det någon speciell näring jag behöver få i mig? Mitt tillstånd är att jag får väldigt lätt yrsel när jag går ner i vikt. Jag tycker jag äter nyttigt med grönsaker, fisk, kött, kyckling, fibrer, mycket protein, 1,5 gram vikten. Tränar 4-5 pass i veckan. Ingen alkohol eller sötsaker. Får yrsel när jag går ner i vikt. Jag undrar varför går du ner i vikt? Men yrsel, jag skulle säga mer vatten och mer salt. Och det låter konstigt, men salt är viktigt för att, så att säga, dra vattnet in i cellerna. För annars går det bara in i blodet så kissar det ut det. Det finns ju olika typer av salter. Jag har själv havssalt hemma. Vi rekommenderar egentligen bara havssalt och Himalayasalt. Jag undviker industrisalt. Därför att salt är kemiskt sett natriumklorid och industrisalt innehåller natriumklorid och sen innehåller det någon form av klumpförebyggande medel. Medan havssalt innehåller cirka 65% natriumklorid och sen har du 35% alla andra salter, alltså i stort sett hela periodiska systemet, alla mineraler som vi behöver lite grann av. Jag rekommenderar havssalt i första hand. Och mer havssalt. Och har man yrsel, då skulle jag rekommendera till och med att dricka vatten med salt i, det vill säga 1 tesked till 1/2 liter vatten. Jag brukar ta en nypa havssalt när jag dricker mycket vatten. Kolesterol är många som också tar upp här som varför, hur svänger synen på kolesterol? Ja, alltså. Jag repeterar frågan bara. Frågan var kolesterol. Bra och dåligt kolesterol, det är en stor fråga. Om kolesterol är bra eller om det finns bra och dålig kolesterol? Ja, exakt. Ja, det är en intressant fråga värd ett helt eget program, ska jag säga. Men det är så att det kommer teorier som bygger på teorier, inte på forskning. Och sen tar det decennier av forskning för att motbevisa teorierna. Till exempel så vet jag att man har sagt att man blir tjock av att man äter fett. Fick vi lära oss för 50 eller 60 år sedan och idag vet man att det inte stämmer. Sen har man sagt att kolesterol är inte orsaken till hjärt-kärlproblem. Och då har man sagt, jaha, men inte allt kolesterol. Vi har det goda kolesterolet HDL och det dåliga kolesterolet LDL. Men var kommer kolesterolet ifrån? Det kommer inte från kosten. 80% av det dåliga kolesterolet LDL, det bildas i min lever. Resten kommer kanske från kosten. Min lever bildar inte farligt LDL-kolesterol för att den är skadad med det. När LDL oxiderar ställer det till problem. Oxiderat LDL är skadligt, inte LDL. Det finns flera studier som visar att har man högre kolesterolvärden så lever man längre och friskare. Om man har lägre värden så blir man mer sjuk och dör tidigare. Så att ta statiner som tar ner kolesterolvärdena, det anser jag är det sämsta man kan göra. Det finns ingen studie som visar att statiner motverkar hjärt-kärlproblem. Det studierna visar är att tar man statiner så minskar kolesterolhalten i blodet. Ja, det är ju därför man tar statiner. Och därför att man har kopplingen att höga kolesterolvärden är orsaken till hjärt-kärlproblem. Men det stämmer inte.
Det är inte höga kolesterolvärden som är orsaken till hjärt-kärlproblem. Och att då sänka kolesterolvärdet, ja, du får lägre kolesterolvärden, men det har ingen effekt på dödligheten. Eller så minimalt, det är pyttelite. Däremot har det mycket biverkningar, därför att statiner, kolesterolsänkande läkemedel, blockerar också leverns bildande av Q10, koenzym Q10. Och koenzym Q10 är jätteviktigt för att bilda energi. Och det gör att de här människorna som går på kolesterolsänkande, de får ju energibrist. De får ju svårt att gå, för de har inte tillräckligt med energi till musklerna. Ska man ta statiner, vilket jag inte tycker, då måste man ta tillskott av Q10. Intressant. Wow. Det här är en fin, gullig fråga. Och sen får jag säga, sen pratar man om det här med LDL och HDL. Men som jag sa, LDL bildas i levern och cirkulerar ut näringsämnen, fettlösa näringsämnen i blodet till cellerna, bland annat till hjärtat. Sen släpper den sina näringsämnen där, till exempel Q10 och E-vitamin som är fettlösta. De kan inte transporteras i blodet om de inte packas in i LDL. Och sen så går det tillbaka, och då kallas det för HDL. Så då säger man att eftersom HDL går från blodkärlen till levern så är det bra. Men alltså eftersom det går från levern till blodkärlen så är det dåligt. Ja, och om de oxiderar och fastnar i blodkärlen, då blir det problem. Men det är ju LDL som för ut näringsämnen till exempel hjärtmuskeln. Så det måste vi ha. Och för att undvika att LDL oxiderar, ja, men det styr du genom kosten. Ät inte skräpmat. Vi kommer alltid tillbaka till ät inte skräpmat, ät riktig mat, så får du tillräckligt med antioxidanter. Så det känns som en återvändsgränd där. Oxidativ stress kommer från vår platschef på Uniplan. Det är många som frågar om vad är eller undviker. Vad är oxidativ stress och hur kan vi undvika det? Oxidativ stress betyder att det bildas fria syreradikaler, oxidativ syre, oxygen. Och vi andas ju för att vi behöver, i komplicerad process i någonting som kallas för i energiproduktionen i mitokondrierna, så slår vi ihop syre och väte och bildar vatten, och i den processen bildas det mycket energi, det vi kallar för ATP. Men ungefär 2% av allt syre som vi andas ombildas till fria syreradikaler. Vi kan inte göra någonting åt det, det bara är så. Det kan vara fria syreradikaler eller hydroxylradikaler som också är en fri syreradikal. De 2% som så att säga felreagerar, de ger upphov till oxidativ stress, alltså stress på cellnivå. Då har vi ett par enzymer som tar hand om de här. Katalas, cyproxidismutas, glutation eller framförallt glutationsperoxidas. De hanterar de här 2% syreradikaler som bildas. Om du har brist på de här antioxidanterna, kroppsegna antioxidanterna, så kan inte de ta hand om de här syreradikalerna. Och då kommer de här syreradikalerna att skada cellerna och cellmembranen och ger upphov till massor med problem. Och för att bilda de här enzymerna som tar hand om syreradikalerna så måste du ha näringen. Du behöver vitaminer, mineraler, och du behöver till glutationsperoxidas behöver du selen, till cyproxidismutas behöver du koppar och mangan. Du behöver alltså de här mineralerna från en bra kost eller kosttillskott för att kunna bilda de här enzymerna som hanterar de fria syreradikalerna. Nu då Anton, nu fick du en bra genomgång på det. Kan du ta den nu? Jättenöjd. Ja, super. Bra fråga. Här kommer en annan på en liten annan nivå. Älskar hårt bröd och skulle kunna leva på hårt bröd, Bregott och ost. Vet att det inte är näringsrikt, men är det väldigt ohälsosamt? Ja, men om man äter huvudsakligen, säg att du äter bara knäckebröd, Bregott och ost. Ja, men du får inte i alla näringsämnen. Nej. Det finns till exempel på en tonåring för ett antal år sedan som åt, han åt bara rostad macka med sylt på. Och han fick till slut så stora brister så hans mamma gick med honom till doktorn och så fick han lära sig att äta någonting annat. Ja. Äter man så smalt och ensidigt så kommer du att få näringsbrister. Just det. Men, det är inte för att det där är så skadligt i sig. Nej, man kan i sig inte så fall. Malin sa lägg på ett äpple. Ja, precis. Ja.
Bra, det är mycket repetition här. Det är hur mycket frågor som helst. Ni har verkligen levererat och deltagit här idag. Stort tack. Det ger mycket energi. Om det finns något särskilt man kan äta för att stärka skelettet, då pratar man väl mat i det här fallet. Vad skulle du säga, Malin? Om du bara får äta en grej. En enda grej. Som skulle vara bra för skelettet då, när jag går i matbutiken. Vad skulle du plocka med då? Ja, jag vet inte. En enda grej. Lax kanske. Lax? Ja. Vad säger du, Bertil? Jag skulle säga gröna bladgrönsaker. Ja. För då får du mycket magnesium som du behöver och du får mycket K-vitamin som kan omvandlas till K2. Där har du de två viktigaste spelarna. Ja. Och sen D-vitamin. Kalcium är ju också. Ja, kalcium finns också i alla gröna, mörkgröna bladgrönsaker. Men det blir en trevligare middag om man tar båda era ingredienser. Ja. Precis. Ja, precis. Då ska vi se. När man kommer in i klimakteriet så ändrar sig kroppen så otroligt mycket. När man frågar på gynmottagningen så möts man med leende och uttalanden som det är bara att vänja sig. Exempel framförallt viktuppgång, trötthet. Tips om vad man kan göra för att må så bra som möjligt och ej få massa hinder på grund av klimakteriet. Stor fråga. Men hur näringsbehandlar man det till exempel? Jag brukar säga att vara kvinna är ingen sjukdom. Att vara gravid, föda barn, ha mens och gå in i klimakteriet ska inte behöva vara problematiskt. Men det är det idag och det är framför allt styrt av den dåliga kosten. Vi kommer alltid tillbaka till det. Det är den dåliga kosten. Tittar man på de som har klimakterieproblem så är det oftast kvinnor som har tidigare haft PMS. Och tittar man på de faktorer som driver det, då är det är hormonellt, så det är en obalans mellan östrogen och progesteron. Men kroppen bildar de här hormonerna. Och vad är det de har obalans på för att ha obalans på de här hormonerna? Nummer 1, magnesium. Nummer 2, vitamin B6. Nummer 3, zink. Och nummer 4, E-vitamin. Det är de viktigaste, så att de har brist på det här. Det är utan att testa det kan jag säga att har du PMS, har du klimakteriebesvär, då har du brist på de här sakerna. Magnesium, vitamin B6, zink, E-vitamin. Supplementera med det så kommer det att bli bättre. Vi har ju produkter för det som en heter 5 paus som är för klimakteriet och en heter 5 balans som är för PMS. De innehåller de här grejerna. Plus att de innehåller örter som har visat sig vara bra för PMS eller för klimakteriet. Men det är en näringsmässig obalans i botten. Den drivs av att man under ett helt liv har ätit mat som inte är tillräckligt näringsrik. Här är en fråga, ganska basic, men säkert fler som vill veta. Hur bygger jag muskler bäst? Bara genom träning eller med hjälp av näringstillskott? Kanske du kan svara på. Ja, alltså precis som med skelettet så måste du träna för att bygga muskler. Du kan inte ligga i sängen och bygga muskler. Men du måste ha rätt näring. Och vad behöver du? Ja, du behöver proteiner. Där så måste du äta proteiner. Men du måste också kunna bryta ner dem. Och tittar man på de som är atleter eller som går på gym väldigt mycket och ska bygga muskler, då tar de oftast tillskott av till exempel vassleprotein för att det är en bra proteinkälla. Men de måste kunna bryta ner det. Så det visar sig att ska man bygga muskler så behöver man också kolhydrater. Det är absolut så. Ja. Så en signal för nervsystemet att reagera på och sen näring i blodet som kan bygga någonting. Jag har ofta överviktiga patienter med långvarig smärta som behöver gå ner i vikt men har svårt att göra det. Dels för att ökad fysisk aktivitet gör att de får mer ont. Med minskad fysisk aktivitet blir det svårare att gå ner i vikt. Det går istället upp i vikt och får mer ont. Vad kan du rekommendera dessa personer gällande näring och beteenden för att skapa bättre förutsättningar att bryta ner den onda cirkeln av smärta, övervikt och dålig hälsa? MVH Stanislav Chapell. Det här han har jag träffat. Han har varit inne hos oss många gånger. Kul att du är med oss. Fysioterapeut. Jobbar på smärta och smärtrehab på Södertälje sjukhus. Smärtmottagning. Ja, men om vi tittar på övervikt så har det exploderat i hela västvärlden. USA ligger före oss, de har ännu fler överviktiga. Men om vi backar till i alla fall när jag gick i skolan, då var vi inte så många som var överviktiga som idag. Det måste bero på någonting. Det är inte generna, utan det är livsstilen och det är framförallt kosten.
Det är svårt att träna sig bort från övervikt. Därför att om du tränar så förbrukar du mer kalorier, men du blir hungrig och så äter du mer kalorier. Och det beror på vad du äter. Går du sen hem och tar en macka, då har du förstört allt. Men du kan äta dig bort från det. Och det är återigen, ät riktig mat. Ta bort all processad mat, särskilt snabba kolhydrater. Det är socker och andra snabba kolhydrater. Så ska inte det där vara ett problem för de allra flesta. Det finns vissa som har specifika sjukdomar som måste hanteras speciellt. Men säger vi 90% i alla fall av befolkningen som är överviktig, så kan de äta sig ner i vikt. Inte genom att räkna kalorier, inte minska kaloriintag. Du kan äta hur mycket du vill tills du är mätt, men äta riktigt bra mat. Undvik all raffinerad mat, processad mat, och undvik snabba kolhydrater. Socker. Och en del säger så här, ja men jag äter inte socker, jag tar agavesirap istället. Ja, det är ännu sämre. Ja. Faktiskt, jag inte ska gå in på kemin på det, men det är ännu sämre. Ja. Det är bättre att äta vitt socker än agavesirap. Trots att den är ekologisk. Det har inte att göra med om det är ekologiskt eller inte. Och du kan dricka ekologisk apelsinjuice, så kommer det gå åt skogen i alla fall. För det har inte att göra med att det är ekologiskt. Det är snabba kolhydrater. Tack för frågan, Stanislav. Har Holistic en tablett som täcker hela behovet av vitaminer och mineraler för 75 plus? Ja, vi har en som heter multivitamin och en som heter multimineral. Där har du i stort sett det mesta. Jag skulle bli mycket tacksam om Bertil pratade om kosten vid multisjuklighet. Hur ska vi hantera när olika sjukdomar behöver olika sorters kost? Till exempel kosten vid osteoporos är helt motsatt till kosten vid reumatism och hypotyreos och så vidare. Ja, det är inte min uppfattning att man måste äta annan kost därför att man har olika sjukdomar. Äter man, som jag sa, jag säger igen, bra kost, ta bort all processad raffinerad mat och utesluter snabba kolhydrater. Då är man ganska hemma. Sen finns det diskussioner om man ska äta bara animaliskt eller bara vegetariskt. Jag går inte in på den diskussionen idag. Man blir ovän med halva gänget i alla fall. Men båda, alltså ta bort den processade maten, det är nummer 1. Har du inte tagit bort den processade maten, då spelar det ingen roll om du äter processat kött eller processade vegetabilier. Det går åt skogen i alla fall. Så det är det ena. Man måste inte äta annorlunda kost för att man har osteoporos eller om man hade de andra symptomen hon pratade om. Det gäller att ha bra kost, men det gäller också en bra matsmältning. Tillräckligt med saltsyra, tillräckligt med bukspottenzymer och framförallt se till att man har en bra tarmflora. Men en god kost gynnar en god tarmflora. Men det är många som inte har en bra tarmflora och då kan man behöva stötta den med probiotika, alltså goda tarmbakterier. Ja. Men framförallt med en bra kost. Hörni mina vänner, hur många har vi kvar då? Live? Över 200. Ni är över 200. Den har till och med kommit in i våra lokal. Ja, vi har fått in en live också. Välkomna. En av våra medlemmar. Klockan börjar närma sig 9. Vi har hållit på i 3 timmar snart. Och vi hade kunnat jobba 3 timmar till här tror jag utan att vara i närheten. Vi får bjuda tillbaka då. Det är väldigt tydligt att du kommer få en till inbjudan. Bertil, jag tror vi gör det redan till hösten. Jag ser fram emot det. Ja, vad roligt. Det gör vi med. Jag kan bara tala för mig själv. Jag har lärt mig massor. Verkligen. Det är bra att det är inspelat. Man kan gå tillbaka och lyssna igen. Jag har all övertygelse om att det här samarbetet kommer bli en win-win-win här. För alla inblandade. Så att jag med personal verkligen hälsar Holistic välkomna in i det här samarbetet. Det är jättekul. Tack för din tid idag. Ditt engagemang. Du är väldigt generös. Vi hade bokat att du skulle vara med oss en halvtimme, men vi ställde frågan, kan du tänka dig att stanna en stund till? Och här sitter du och klockan är 9. Precis. Så det säger mycket om dig som person tycker jag. Nej, men tack, det har varit jätteroligt att vara här och jag tycker det här är roligt. Alltså, jag brinner för det här. Jag är intresserad av det här. Jag vill ju gärna nå ut och hjälpa människor att få mer kunskap och information om hur de kan hantera sina problem. Så det är bara roligt. Tack, och tack till dig Malin. Ja, men det här är ju oerhört spännande och jag har också lärt mig massor idag. Och, ja, men... Jag har lärt mig en del av er också. Det är roligt. Bra.
Är det någonting som kommer ryka i kylen när du kommer hem nu eller? Ja, margarin. Jag har försökt få ut det i flera år, men nu ryker det. Ja, bra. Härligt. Nej, margarin, det duger att putta skorna med. Ja, precis. Så till alla er som har varit med hela vägen eller till dig som tittar på eftersändningen här, jättetack för att du har följt oss hela vägen. Jag hoppas verkligen att ni har tagit del av erbjudandet, ni som inte redan är medlemmar, och du som är medlem nu påminner om att ta del av aprilkampanjen så att vi kan gasa vidare och bygga en friskare och starkare hälsa tillsammans. Så med det sagt, stort tack för ikväll. Tack för att ni följer oss i de här kanalerna. Har ni inte fått nog av oss för ikväll så går ni in på YouTube, Osteostrong Sverige, så har ni säkert en vecka nonstop med information från oss ni kan titta på.